Och jag vill hälsa er alla hjärtligt välkomna till Alla ska med, en kunskapsdag som handlar om de små barnens språkutveckling med särskilt fokus på barn i behov av särskilt stöd. Och jag heter Ingrid Loel Rasch och jag jobbar på Biblioteksutveckling Östergötland. Och vi som arrangerar den här förmiddagen är ju från tre olika regioner. Vi har Annika Hagel Arvidsson från Värmland. Som vinkar där. Så har vi Eva Bernsten Bang från Örebro. Och Kajsa Broström från Region Västmanland. Och den här lilla förmiddagen den ingår ju i en serie med föreläsningar och också någon kunskapsdag som vi har gjort inom småbarns språkutveckling. Och det kommer också dyka upp någonting mer. Det kommer ni få höra om på slutet sen så att ni kan boka in era kalendrar. Men ja, lite praktiskt då. Den här dagen spelas in. Men ni som deltar, som tittar nu, ni kommer inte att synas. Utan det är bara vi som håller i det och som föreläser som kommer att synas på den här filmen. Ni kommer att få den utskickad till er. Den kommer att finnas tillgänglig att titta på mellan den 1 och 14 november. Men ni kommer att få länken också så ni behöver inte sitta och hålla reda på det. Och då kommer den i otextad form att finnas i 2 veckor. Sen tar vi bort den. Ni kommer också få utskickat det material som finns med här och som ni kan ha användning för. En del är kanske bara bilder och då kanske vi inte skickar ut det. Så, för det går liksom inte att få ut någonting av det i efterhand. Så. Men det som finns att läsa eller så, det kommer ni få utskickat. Under tiden som ni tittar så kan ni ställa frågor. Och det gör ni i något som heter Q&A, inte i chatten. Om den nu syns här i den här chatten så ska ni inte använda den. Jag ska försöka ta bort den. Utan ni ska bara använda Q&A. Och vi kommer att fånga upp era frågor. Antingen så tar föreläsarna hand om dem själva eller så är det någon av oss som ställer frågorna till dem. Ja, det är väl det praktiska. Ni är 491 personer anmälda till den här dagen. Ni ser säkert hur många som har hoppat in här nu och det kanske är just 260 ungefär. Men jag tror att det är så att flera av er sitter tillsammans och tittar också. Vi tror och hoppas att ni kommer att få med er en massa saker under den här dagen som ni kommer att vilja prata med varandra om. Och då finns ju era närmaste kollegor, men det finns ju också då människor som jobbar i andra verksamheter. För här finns det bibliotekspersonal, det finns barn från människor från barnhälsovården, från logopedin, från förskolan, från massa olika verksamheter som alla jobbar med de små barnen. Och som alla behöver prata om det här, om hur vi får alla att vara med, verkligen. Att få vara med. Så det är vår förhoppning. Ja, hörni, nu är det dags att börja. Och ni har väl i och för sig fått någon slags program innan. Men jag har ju med mig här i bild i alla fall några av dem som ska föreläsa under dagen. Först kommer ju Anna Nordström att börja. Hon är logoped och biblioteksutvecklare. Jag ska snart presentera dig lite bättre. Och sen lite senare under dagen så kommer Matilda Ruta. Ni får vinka lite ni också så här eller något. Hon sitter där i en ruta och vinkar. Och hon ska berätta om sitt barnboksskapande lite senare. Och sen har vi Anna Pella som kommer också lite senare. Och det presenterar jag dig då. Och du är ju funkismamma och författare och allt möjligt. Det ska bli jättespännande att lyssna på er. Så, och sen har vi också med Ida, oj nu tappade jag hennes namn, Blomqvist tror jag det var. En liten film som ni ska få se på något sätt under dagen. Så, men då är det dags för Anna Nordström här. Och vi säger väl hej då till er andra där så länge så får vi fram Anna här. Jag ska också snart stänga om min kamera. Välkommen Anna, du är ju logoped. Och du jobbar också som biblioteksutvecklare och du har tidigare jobbat på habiliteringen med personer med medfödda funktionsnedsättningar. Och har stor erfarenhet av olika tekniker och strategier för att anpassa kommunikation med de här barnen.
Så ja, jag säger bara så får du fortsätta själv helt enkelt. Välkommen! Tack så mycket, Ingrid. Jag ska börja med att dela skärm här, ska vi se. Och där ska vi se vad vi ser här. Ja, precis. Det ser jättebra ut. Ja, precis. Tack så mycket. Vad kul att jag får vara med på det här. Som Ingrid sa så är jag logoped och för närvarande verksamhetsutvecklare på biblioteksutveckling Blekinge Kronoberg. Jag har som logoped har jag framförallt jobbat med på vuxenhabiliteringen faktiskt, med vuxna personer med funktionsnedsättning. Och som verksamhetsutvecklare här på biblioteksutveckling så har jag bevakat framförallt tillgänglighetsfrågor som det heter i biblioteksvärlden. Så frågor kring personer med funktionsnedsättning i bibliotekssammanhang helt enkelt. Jag kommer inte kanske prata jättemycket om språkutveckling eller jag kommer nämna lite kring kommunikation och kommunikationsutveckling och sådär. För det tänker jag att det finns jättemycket skrivet och resurser och sådär. Och jag tänker att det är många som kan mycket om det som sitter här idag. Utan mitt fokus idag kommer vara tillgängligt bemötande som det står här. Vad jag tänker att man behöver tänka på när man möter de här barnen och de här familjerna helt enkelt. Och som Ingrid sa så är ni ju människor från väldigt olika verksamheter. Och jag hoppas att jag kommer kunna säga någonting som är relevant för er alla. Vissa saker kommer vara självklara för några och mindre självklara för andra. Och så där. Men jag hoppas att jag ska kunna bidra med något för alla. Jag sa i början, innan vi drog igång det här, innan ni bjöds in, att jag skulle hålla koll på Q&A-en. Men jag ser inte den när jag nu delar min presentation. Så att jag hoppas att Ingrid kanske kan ta den bollen och säga till om det så att det dyker upp en fråga. Det gör jag, absolut. Ja, perfekt. Så att ni får jättegärna ställa frågor om det är så under tidens gång. Så ska jag försöka svara på det helt enkelt. Det här är det jag tänker att jag ska prata om. Dels prata lite om målgruppen barn i behov av särskilt stöd. Vad kan man säga om dem? Och sen prata om bemötande av målgruppen och nätverket runt barnen. Prata lite om verksamhet och aktiviteter utifrån de olika, förlåt, nu dök det upp en ruta på min dator. Utifrån de olika verksamheter som ni befinner er i. Och sen kommer jag säga något om visuellt stöd och alternativ och kompletterande kommunikation helt enkelt. Nu ska vi se. Precis. Målgruppen då tänkte jag börja med. Dels tänker jag prata lite om begrepp som jag tycker är viktiga att hålla lite koll på och lite min syn på hur vi pratar om de här barnen. Om man börjar med att prata om funktionsnedsättning och funktionshinder, skillnaden mellan dem, så skriver Socialstyrelsen så här. Funktionsnedsättning är en nedsättning av fysisk, psykisk eller intellektuell funktionsförmåga. Och funktionshinder är den begränsning som en funktionsnedsättning innebär för en person i relation till omgivningen. Och det innebär att en person kan inte ha ett funktionshinder, utan en person har en funktionsnedsättning. Det vanliga exemplet brukar ju vara en person som sitter i rullstol till exempel, som inte kan gå, som har då en funktionsnedsättning. Men upplever ju inte ett funktionshinder förrän den ska in i en byggnad där det bara finns en trappa. Finns det en ramp så upplever man inte ett funktionshinder. Nu räcker Ingrid upp handen. Nej, det gör hon inte. Förlåt. och det här tänker jag kan vara bra att tänka på, att inte säga att någon har ett funktionshinder utan säga att man har en funktionsnedsättning. En annan fråga när det handlar om funktionsnedsättning är ju det här begreppet funktionsvariation som används ganska mycket de senaste åren, som kommer lite som en motreaktion på funktionsnedsättningen, ett alternativ för att man tycker att nedsättning låter nedsättande och negativt och så.
Och där brukar man prata om att alla vi har en funktionsvariation. Jag har till exempel inte glasögon. Andra som ni har sett på skärmen idag har glasögon. Det är en variation i hur det fungerar. Men jag kan tycka att jag läste bland annat att biblioteken i Malmö har en liten skrift kring hur man ska eller kan jobba med målgruppen personer med funktionsnedsättning. Och de avråder från att använda begreppet funktionsvariation för att det är lite omstritt. Alla tycker inte att det är ett bra begrepp. Och jag kan tycka att det blir lite uddlöst. Alltså som begrepp för att lyfta, att normalisera att ha en funktionsnedsättning är det ju det är jättebra liksom, att det finns. Men om man som verksamhet vill rikta sig till gruppen personer eller barn då i det här fallet med funktionsnedsättning, då tycker jag kanske inte att man ska använda funktionsvariation, för då helt plötsligt så menar man alla, och menar man alla då kan man säga alla. Och såklart, menar man alla och vill använda funktionsvariation så är det ju, så gör man det. Men jag tycker att man ska fundera över liksom vilket begrepp man använder. Nu såg jag faktiskt att det dök upp en fråga. Tyvärr är ljudet lite burkigt, svårt att höra. Är det fler som tycker det? För i så fall skulle jag får fråga Ingrid och Eva och... För mig är det inte burkigt. Nej, okej. Okay. Nej, inte hos mig heller faktiskt, det hörs bra. Nej. Då verkar det vara något hos Öppna förskolan i Karlstad som tyvärr... Rönnbacken skriver lågt. Ja, jag kan nog tyvärr inte göra så himla mycket åt det. Utan det får... ni får skruva i era högtalare och så. Så ja. Det går att göra något och se. Yes. Jag tänker också på det här med funktionsvariation. Om jag tänker på mitt tidigare arbete på vuxenhabiliteringen, så man tänker utifrån vårdens sida, så skulle det inte heller gå att använda funktionsvariation som begrepp till exempel. För att då helt plötsligt menar man alla, och på habiliteringen riktar man sig till de personer med en viss typ av diagnoser, med ett visst typ av svårigheter, där man har en viss typ av behandling eller så som man vet funkar för de här funktionsnedsättningarna. Och då funkar inte heller funktionsvariation som ett begrepp, för då skulle helt plötsligt liksom alla vara välkomna i den verksamheten. Men som sagt, jag vill inte säga att ni inte ska använda funktionsvariation, men ni behöver fundera igenom. När använder vi funktionsvariation? Varför gör vi det? Och när använder vi funktionsnedsättning? Och varför gör vi det? Ett annat begrepp som jag bara tänker nämna är att det heter intellektuell funktionsnedsättning. IF brukar man säga istället för utvecklingsstörning. Det är många som vet det, men utvecklingsstörning finns ju kvar i många lagtexter och sådär. Men vill man benämna den målgruppen så heter det intellektuell funktionsnedsättning. Alltså ett kognitiv nedsättning, en begåvningshinder helt enkelt. Och den kan vara på olika nivå. Och det tänker jag, det hänger ju också lite ihop med det här med funktionsnedsättning och funktionsvariation. Att sånt här händer ju hela tiden i vården, i diagnosmanualer som det heter. Att begrepp byts ut. Till exempel diagnosen Asperger har ni ju också hört. Den finns inte inom situationstecken längre. Det finns ingen som får den diagnosen efter en neuropsykiatrisk utredning idag. Har man den sedan tidigare så har man kvar den. Liksom. Men den finns inte i en diagnosmanual. Och sånt händer hela tiden. Och ni som inte jobbar i vården, eller ni som inte jobbar med den typen av specifika utredningar, kommer ju alltid ha lite svårt att hänga med. Och därför tänker jag att det kan finnas en vinst i att inte använda så mycket diagnoser egentligen som etiketter på den verksamhet som man håller på med. Och det gäller ju kanske också då begreppen funktionsnedsättning och funktionsvariation. Att kanske inte använda dem så himla mycket, utan beskriva vad är det, vilka anpassningar är det ni har gjort i er verksamhet. Om man tänker bibliotekets programverksamhet eller förskolan. Här har vi en öppen förskoleverksamhet med... de här typen av anpassning. Beskriv det istället för att säga här har vi en NPF-grupp. För om man också tänker neuropsykiatriska funktionsnedsättningar som en grupp och säger här har vi en NPF-anpassad verksamhet, så riskerar man att få barn med väldigt olika behov i samma grupp. För en person, ett barn med NPF behöver få deltagare, få andra barn, dämpad belysning, lugnt tempo, mycket repetition. Och ett annat barn
med NPF med kanske exakt samma diagnoser behöver röra på sig mycket, har svårt att vara tyst, behöver gå in och ut. Och de två barnen kanske egentligen inte mår så himla bra av att vara i samma grupp. Och då är det kanske inte så bra att man har sagt att det här är en NPF-grupp. Utan beskriv på något snyggt sätt vad det är för anpassningar ni har. Och så får familjerna och barnen själva känna att ja, men det här är en grupp för oss. En annan grej som jag tycker är snygg att använda är att säga barn med NPF, barn med autism, istället för autist eller autistiskt barn. För att en diagnos inte är hela beskrivningen av ett barn, utan ett barn kan ju också vara superintresserad av ishockey eller gilla att rita. Och då att säga att något är att ett barn är autistiskt, det tar bort lite av det där andra, tycker jag. Sen kommer ni absolut träffa familjer och barn som själva säger ja, men jag har ett autistiskt barn eller jag är en autist eller så. Och det är ju helt fint. Som individ får man ju säga, beskriva sig själv på vilket sätt man vill. Men ni som tjänstepersoner som vänder er till den här målgruppen tycker jag att det är snyggt att man säger barn med istället för autistiskt barn helt enkelt. Men inget begrepp är universellt och inget begrepp passar alla. Och det återigen tänker jag att ni kommer alltid kunna bli ifrågasatta. Det kommer alltid kunna komma familjer eller barn eller föräldrar som säger nej, men det där passar inte, så där säger man inte, eller det där känner inte jag igen mig i, eller vad det nu är. Och då tänker jag att då får man ta hand om det såklart och bemöta det respektfullt. Men då är det väldigt skönt om man som verksamhet har haft en diskussion kring det här. Vad kallar vi det här konceptet som vi jobbar med nu, eller de här aktiviteterna, och vilka begrepp har vi valt att använda och varför? Bara för sin egen skull, att man vet att ja, men det här, så här tänker vi. Sen ska jag försöka ge mig på någon slags definition av den här målgruppen. Små barn i behov av särskilt stöd. Och det är ju såklart jättesvårt, för att det är en väldigt bred målgrupp. Och jag tänker att för en viss del av den här gruppen så man upptäcker dem tidigt. Och det är liksom inom citationstecken en enkel diagnostik. Jag tänker till exempel barn med Down syndrom. Kan man ju upptäcka redan i fosterlivet eller precis efter förlossningen. Att så här, det här är ett barn som har ett syndrom. Och i det syndrompaketet så ingår de här funktionsnedsättningarna vanligtvis. Andra barn upptäcks senare. Man ser genom liksom regelbundna uppföljningar eller föräldrarna känner att så här, det här är inte, det är något som inte stämmer eller den hänger inte med som det är tänkt. Liksom. Eller som man har förväntat sig. Så att det blir senare. Det kan ju vara ett år senare, det kan vara 6 år senare, det kan vara 10 år senare. Så. Och diagnostik är inte alltid enkel och det ger inte alla svar. Och återigen det här med diagnoser. Att ni som inte behöver befatta er med dem som etiketter, tänker jag, är det är schysst att inte göra det så mycket. För att det beskriver inte en hel människa. Och även ett barn som får en Down syndrom-diagnos tidigt, så vet man inte. Oavsett vilket så är framtiden oviss. Man vet att i det här syndrompaketet så ingår de här grejerna. Men vi vet inte hur, vilken kognitiv förmåga det här barnet kommer få. Vi vet inte, vi tror att de kommer lära sig gå, men det är inte säkert att det gör det. Utan det är sånt som man får följa under tiden. Så de här allra minsta barnen, även om vi vet att det finns svårigheter, så vet vi inte hur det kommer bli. Oavsett om man får en tidig diagnos eller en senare upptäckt, så hanterar ju familjerna det här på helt olika sätt. Får man det som första barn och man själv har aldrig reflekterat över att ett barn skulle kunna ha en funktionsnedsättning, det kan bli en superkrisreaktion. Eller så har man fler barn sedan tidigare, man kanske har erfarenhet av barn med behov av särskilt stöd, det kanske blir en liten annan typ av reaktion, att man tar det på olika sätt. Och det påverkar ju ert bemötande och ert möte med de här barnen och familjerna. Oavsett vilken verksamhet ni jobbar i. Liksom. Att ni kan inte veta hur den här familjen tänker kring sina förutsättningar. Jag hörde någon ganska nyligen, någon förälder som pratade om den här känslan av att bli bemött som att det är synd om mig. Vart jag än vänder mig så tycker folk synd om mig för att jag har en funktionsnedsättning. Och för den föräldern så var det inte alls särskilt trevligt, för att föräldrarna tyckte inte särskilt synd om sig själva. Så bara det att man får ett barn med behov av särskilt stöd, så behöver inte det betyda att det är särskilt synd om en.
ett barn är ju ofta någonting positivt och något glädjande ändå. När jag försökte också definiera målgruppen utifrån dagens tema så tänkte jag mycket på det här med nätverket. Målgruppen barn i behov av särskilt stöd innefattar både barnen och deras närstående. Och med närstående menar jag liksom både föräldrar och syskon och andra vuxna som finns runt barnet. Nu har jag sagt jättemycket att vi inte ska hålla på med diagnoser. Så därför tänker jag att jag ska säga någonting om förekomst av vanliga diagnoser. Bara för att få en liten bild. CP-skada, cerebral pares, föds det 2 barn per 1000 nyfödda i Sverige. CP-skada är ju någonting som man kan få i fosterlivet eller precis under förlossningen eller den närmsta tiden. En hjärnskada helt enkelt som påverkar olika delar av kroppen. Down syndrom, 2 barn per 1000 nyfödda, samma siffra där. Jag hittade en sammanfattning över en bedömning, en uppskattning av alla personer med lindrig intellektuell funktionsnedsättning i hela befolkningen. Då är du inte barn, utan det är liksom alla åldrar. Som är då 0,5 till 1,5% av befolkningen. Hörselnedsättning, samma siffra där. 2 barn per 1000 nyfödda och 4 av 1000 skolbarn. Det händer en del på de första åren där. Och tittar man på neuropsykiatriska funktionsnedsättningar så bedömer man att det är 10-15% av befolkningen. Och NPF är då autism, ADHD, ADD, Tourette och språkstörning som räknas in i det paraplybegreppet. Ja, precis. Barn i behov av särskilt stöd då, vad har de för behov och vad har de för utmaningar? Vad möter de? Vad har de för förutsättningar som kan påverka hur vi behöver ta hand om dem? Det kommer att dyka upp några bollar här på skärmen med olika svårigheter. Och det är liksom ingen statistisk, ingen sammanfattning av att det här är stora vanliga funktionsnedsättningar eller så. De är väldigt jämlika i min bild här. Utan det är mer en beskrivning av vilka svårigheter som barn kan ha. Dels är det ju vanligt att man har svårt med uppmärksamhet och koncentration. Det är ju egentligen en beskrivning av vilket barn som helst. Men det finns ju barn som har särskilt svårt med uppmärksamhet. Man har svårt att sortera stimuli som kommer in. Man har svårt att fokusera på det som borde fokuseras på helt enkelt. Hörselnedsättningar, som sagt, 4 av 1000 skolbarn. Och det ökade ännu mer med ökande ålder. Relativt vanligt ju. Och det är ju hörselnedsättningar både allt från en lindrig där man där vissa ljud sållas bort till grav hörselnedsättning, dövhet. Synnedsättningar finns ju också, både ögon som inte fungerar och hjärnor som inte fungerar som kan tolka det som kommer in. Motorik har jag tagit med här och då tänker jag både på de som har kanske då en CP-skada eller andra större fysiska funktionsnedsättningar som gör att man är begränsad i rörelse. Man kommer kanske aldrig lära sig gå eller man har svårt att styra kroppen eller så. Men också de som har inte så stora grovmotoriska svårigheter men finmotoriska. Det är svårt att lära sig klippa, det är svårt att lära sig skriva, hålla i en penna. Det är också svårt som hänger ihop med det här med uppmärksamhet och koncentration. Det finns ju många barn som också har svårt att liksom kontrollera sin motorik eller vad man ska säga. Som behöver röra på sig jättemycket. Som har super, super svårt att sitta stilla. Och det påverkar ju hur man kan delta i olika verksamheter. Och som logoped så tycker jag ju också att det här är kanske den mest spännande bollen av de alla. Många barn har ju då svårigheter med kommunikation och samspel och språk. Antingen i sig själva eller om man till exempel har en hörselnedsättning så påverkas ju språkutvecklingen på ett eller annat sätt. Det här ser ju så väldigt trevligt och uppdelat och så ut. Men egentligen så ser det väl oftast ut så här. Att de liksom hänger ihop. En funktionsnedsättning kommer sällan ensam brukar jag säga. Att det, om man tänker att man har en verksamhet, en aktivitet för barn med synnedsättning. Nu ska vi verkligen satsa på de barn med synnedsättningar. Då måste man också vara beredd på att jag får ett barn med synnedsättning
och en som sitter i rullstol eller har stora begränsningar rent motoriskt. Jag får två barn som har både syn- och hörselnedsättningar. Jag får något barn som har synnedsättning och jättesvårt med koncentration. Så att det är ju inte så renodlat. Och det kanske gäller särskilt när det är de här väldigt små barnen. När vi inte vet allting om dem. Vi vet inte hur det kommer bli för dem. Och det är kanske än så länge inte så jättestor skillnad på barn. Jag kommer komma till det, men en fyraåring som inte kanske har kommit igång med sin språkliga utveckling är ju kanske egentligen inte superlångt från en tvååring som inte har kommit så långt. Alltså de, även om de är, det är 2 års skillnad, den ena är dubbelt så gammal som den andra, så är de lite på samma nivå. Och det är ju då inte så himla stor skillnad på dem. Så. Och jag tänker också att de små barnen, eftersom bilden ser ut så här, att vi har hörsel och syn och motorik och kommunikation, allt är i samma och vi vet inte exakt hur det här barnet, vilken stimulans det här barnet mår bäst av, så tjänar vi på att inkludera alla så mycket som det går. Men förstås anpassa så att alla de här svårigheterna, det går att vara med i verksamhet och i aktiviteter. Även om man har alla de här eller någon av de här funktionsnedsättningarna. Jag vill ju förstås säga någonting om kommunikationsutveckling. För att jag tänker att vi är här för att prata om språkutveckling och språkstimulans. Och kommunikationen är ju nummer ett. Det första jag vill säga är att alla kommunicerar. På mitt tidigare arbete så kunde jag ibland mötas av den. Ja, att personer som jobbade runt eller med de här personerna, patienterna med kommunikationssvårigheter, så fick jag höra att men han kommunicerar inte eller hon har ingen kommunikation. Och det är helt och hållet fel, för att alla kommunicerar. Sen är den kanske inte medveten kommunikation. Jag tänker som om ni tänker er ett litet nyfött barn, är inte alls medveten om att den typ existerar överhuvudtaget, men den skickar ju massa signaler till oss hela tiden. Den skriker, den möter ögonkontakt, den kanske viftar med lite armar och ben, den gör något ljud, den blir tyst, sådana saker. Så att man får signaler från alla, och det finns alltså alltid kommunikation. För kommunikation är något som sker mellan 2 eller flera, det är inte något som sker i ensamhet. Så att om ett barn har kommunikativa svårigheter så blir det ju inte kommunikativa svårigheter förrän man kommunicerar, barnet kommunicerar med någon. Vilket innebär att ett barns förutsättningar att kommunicera med omgivningen hänger på omgivningens förmågor att svara på barnets signaler. Om vi har ett barn med en funktionsnedsättning som påverkar kommunikationen, så blir det inte ett problem förrän den personen, det barnet, möter en vuxen eller en omgivning som inte klarar av att plocka upp de kommunikativa signalerna och svara på dem. Så det är ju någonting som, kommunikation är ju någonting som vi skapar tillsammans. Matteus-effekten har ni säkert hört talas om. Den brukar man prata om när man pratar om läs- och skrivutveckling. Och den gäller lika mycket för kommunikationsutveckling. Nu ska vi se, jag får en fråga här. Jag tar den alldeles strax. Jag kommer till det. Den gällde flerspråkighet. Matteuseffekten. Så här står det i Matteus evangeliet. Var och en som har, han ska få, och det är överflöd. Men den som inte har, från honom ska tas också det han har. Det är ju någon slags bra spiral eller dålig spiral som sker. Och när det gäller kommunikationsutveckling, de små barnen med kommunikativa svårigheter, så har man sett att barn som inte svarar på omgivningens kommunikativa signaler utsätts för, eller man ska säga, färre antal tillfällen för kommunikation. Om jag som förälder får ett barn med kommunikativa svårigheter, så får jag inte tillbaka de signalerna som jag automatiskt förväntar mig, vilket gör att jag kommer inte initiera ett samspel med mitt barn i lika stor utsträckning som om den inte hade haft kommunikativa svårigheter. När jag väl initierar ett kommunikationssamspel, så
så ser man också att det sker färre antal turtagningar. När det gäller turtagning med ett litet barn så handlar det ju om att jag säger något, det gör kanske ett ljud, jag säger något igen, den tittar på något, jag uppmärksammar det. Vet, man kastar liksom samspelet mellan varandra. Så det ser man, de här barnen som har kommunikativa svårigheter får dels färre antal tillfällen för att träna på kommunikation, och när man väl har ett samspel med dem så blir det färre antal turtagningar. Det blir ett kortare, en kortare stund för samspel. Och det förstår man ju kanske direkt att de här barnen som har kommunikativa svårigheter skulle ju behöva mer än de barnen som inte har svårigheter. Och det här är något som sker automatiskt i oss. Det är liksom ingens fel, utan det sker bara automatiskt. Och det behöver man som omgivning uppmärksamma sig själv på, att man behöver jobba lite mer aktivt med det. Det innebär också, när vi pratar om språklig, mer kanske explicit språklig stimulans, det innebär också att det blir färre antal tillfällen med språklig stimulans i form av högläsning och berättelser. Bland annat fast jag hittat en studie, en nederländsk studie som där man har tittat på barn med intellektuell funktionsnedsättning, där man såg att de föräldrarna i de hemmen så skedde det färre tillfällen av liksom den typen av språklig stimulans. Kommunikationsutveckling då. I början var kommunikationen. Det är liksom det. Vi är gjorda för kommunikation. Det är grunden till allting. Det är grunden till läs- och skrivutveckling. Vi skickar signaler både med ord, och vi skickar signaler med mimik och med kroppsspråk och ja, allt möjligt. Det finns en massa olika kommunikationskanaler. Ett sätt att kommunicera är att använda språk. Och språk kan vara talat språk, det kan vara skrivet språk, det kan vara tecknat språk, svenskt teckenspråk till exempel. Och ett sätt att använda språk är ju då att använda tal. Och sen har jag bubblan med läs- och skrivförmåga. Och egentligen ska den kanske ligga utanför den här. För att om man tittar på kommunikation, språk och tal, det är sånt som vi som människor är byggda för att göra. Det är ju en del av det som gör oss till människor. Vi har det i vår biologi. Men läs- och skrivförmåga är ju någonting som ligger utanför det, som vi måste träna på för att, för att man ska klara av det. Så. Men det jag med den här bilden vill visa är att för de här små barnen som kanske inte har kommit igång så mycket med sin talutveckling eller ligger efter i sin språkutveckling eller vad det nu kan vara. Att jobba med kommunikation är att i förlängningen jobba med läsförmåga och skrivförmåga. Så det är ju superviktigt för alla oss som sitter här idag. Att när vi jobbar med de här små barnen, att jobba med kommunikation, att jobba med samspel, att jobba med språk. Det är att i förlängningen jobba med läs och skriv. Nu ska jag strax komma till den här frågan som ligger i Q&A:n. Jag ska säga någonting om flerspråkiga barn och familjer. Det här har ni hört förhoppningsvis sägas i andra sammanhang. Att flerspråkighet är bra och ska uppmuntras. Våra hjärnor är byggda för språk. Sverige är i ett globalt sammanhang lite konstigt. Att vi i majoriteten lär sig bara ett språk från början. Ta Indien till exempel, som är hur många miljoner, miljarder människor som helst. Där lär man sig, där har man flera språk från början, för att alla pratar flera språk. Och så ser det ut i stora delar av världen. Och det är inget problem. Hjärnan är bra på flera språk. Hjärnan är bra på att lära sig flera språk parallellt. Och man ser att de som har flera språk ofta lär sig till exempel metaspråkliga förmågor som man behöver för läs- och skrivutveckling till exempel. Lite snabbare än de som har bara ett språk. Så det är bra. Och det gäller även barn i behov av särskilt stöd. Mår bra av flera språk. Är det så att ett barn inte mår bra av flera språk, det är för många språk, att man bedömer att det här barnet behöver att vi renodlar lite, då kommer det barnet hamna hos en logoped som gör den bedömningen, och då kommer det komma en sån rekommendation. Men fram till dess, fram till att familjen har hört någonting annat, så är det bra att använda flera språk. I biblioteksvärlden, så för er som inte kan bibliotekslagen som ett rinnande vatten, så finns det prioriterade grupper i den, där barn och unga är en prioriterad målgrupp, personer med funktionsnedsättningar är en prioriterad målgrupp,
personer med, liksom annan, med flerspråkighet eller mångspråk är en prioriterad målgrupp. Alltså en grupper som biblioteken ska ägna särskild uppmärksamhet åt. Och ibland kan det i biblioteksverksamhet då bli att de här grupperna blir lite parallella på något sätt. Här prioriterar vi barn och unga på det här sättet. Här prioriterar vi personer med funktionsnedsättning på det här sättet. Och här prioriterar vi mångspråk på det här sättet. Men det som är svårt att få till, det är att integrera flerspråkighet och funktionsperspektiv i samma. Och till exempel när det gäller då biblioteksverksamhet så finns Trio Prio. Det ligger en länk i slutet av min presentation. Region Skåne är det, biblioteken i Malmö som har jobbat med barn med funktionsnedsättning och med ett annat modersmål. Och det är en väldigt kort skrift, men man kan få lite inspiration om hur de har jobbat. Nu ska jag titta i frågorna. Det står, är det lättare att tänka att ett flerspråkigt barn ligger efter i språk eller utveckling? Barnet pratar kanske mycket hemma och på modersmålet, men inget med andra. Hur, när kommer barnet igång med språket i så fall? Man kan väl säga att flerspråkighet gör inte i sig att ett barn blir efter i språkutveckling, utan det handlar om liksom stimulans. Om man tänker sig ett barn som kommer till Sverige, nu tar jag Sverige som exempel, men man kommer till Sverige i 4-årsåldern och bara har hört ett eller två andra språk hemma tidigare, då är det klart att man ligger efter i den svenskspråkiga utvecklingen en tid liksom, innan man har fått svenskspråkig stimulans. Men är det så att det finns väldigt stora svårigheter på svenska, eller liksom använder inte det eller pratar inte det eller så, men inga svårigheter hemma, så kan man ju behöva titta på det och göra en logoped gör ju en sån bedömning av vad är det som är orsaken till det här. Är det att det finns språkliga svårigheter eller är det någonting annat? Det går liksom inte kanske att säga så mycket om när barnet borde komma igång med språk, utan det handlar om stimulans och hur miljön ser ut. Men är man som förälder eller är man som pedagog orolig över att mitt barn kommer inte igång med sin andra språk eller använder bara ett språk eller så tänker jag att det är viktigt att ta upp det på något sätt med barnhälsovården, som kanske skickar en remiss till logoped eller ringa logopedmottagningen direkt och fråga om man kan få någon vägledning liksom. Sen ska vi se, kommer en till fråga. Visst ska man använda sina olika språk och önskar att barn ska få tillägna sig de båda, ska tala ditt eget språk med barnet redan vid spädbarnsåldern. Ja, precis. Man brukar prata om att prata sitt hjärtas språk. Jätteviktigt att använda. Vill man att barnet ska liksom, ta del av det språk, de språk som jag kan, så börja med det direkt. Liksom. Absolut. Jag tänker också det här som man gör med småbarn. Man rimmar, man ramsar, man sjunger. Alla sådana, även om jag lär mig ett annat språk i vuxen ålder, så kan ju inte jag det. På de språken. För det är sånt som man får liksom, i den jättetidiga åldern. Och sånt som oftast betyder väldigt mycket för en själv känslomässigt. Så att sjung och rimma och ramsa och läs på ditt eller dina modersmål. Jättebra. Som sagt, tills man upplever att det finns svårigheter. Och då kan det göra så att krävas en bedömning och titta på. Behöver vi göra någon anpassning här? Observera ofrivillig tystnad i händelse av att barnet inte pratar i vissa situationer med vissa personer. Absolut, ofrivillig tystnad eller kanske selektiv mutism, som är ytterligare en diagnos, finns ju också som en svårighet, absolut. Och det är samma sak där. Är det så att man kan verkligen gå på oro, tänker jag. Är man som pedagog orolig över att det här barnet beter sig inte som andra? Vi vet att den pratar väldigt mycket hemma, men den pratar inte så mycket i förskolan. Eller pratar inte så fort jag som vuxen kommer in i rummet eller vad det nu är. Eller att jag som förälder upplever att ja, men hemma så funkar det jättebra, men så fort vi rör oss i en annan miljö så pratar inte barnet längre. Eller pratar inte på majoritetsspråket eller vad det nu kan vara. Har man en sån oro så ska man absolut ta upp det med barnhälsovård eller logopedi om man har en sån kontakt. För det kan vara viktigt att göra en bedömning av vad som är orsaken och hur vi ska gå vidare. Kommer det jättemycket härliga frågor här. Vad kan vi göra för en 4,5-åring som inte pratar alls? Inga ord alls, alltså. Där tänker jag, en 4,5-åring som inte pratar alls överhuvudtaget på något språk i någon miljö behöver absolut ha kontakt med logoped.
sked i något sammanhang. Antingen om det inte är ett habiliteringsbarn som inte är kvalificerat till barnhabilitering, så logopedmottagning. Och där ser det lite olika ut i olika län, men ta kontakt med barnhälsovård eller med logopedi direkt. Det behöver absolut tas om hand på något sätt. Men om det direkt, det man kan göra är att jobba med alternativ och kompletterande kommunikation, som jag kommer komma till lite senare. Att jobba med tecken som man får gå till exempel. Att läsa böcker med hjälp av tack. Att man inför lite tacktecken när man kommunicerar och frågar om vad de vill äta eller vad de vill göra eller förberedelse eller så. Och också jobba jättemycket med bilder förstås. Men jag kommer nämna lite mer kring det. Men en 4,5-åring som inte pratar överhuvudtaget behöver absolut ha en logopedkontakt på något sätt. Nu ska jag gå vidare till att prata lite grann om tillgängligt bemötande istället. Och är det så att det finns fler frågor kring liksom flerspråkighet och barns språkutveckling och så får ni jättegärna höra av er eller ta kontakt med någon logoped i er region, så hjälper de er säkert vidare. Tillgängligt bemötande då. För det första vill jag säga någonting om varför jag tycker att vi ska prata om bemötande. Jag tänker att man behöver tänka kring varumärke. Liksom, oavsett vilken verksamhet man jobbar med. Oavsett vad man tycker om new public management och vård, omsorg och utbildning i offentlig privat regi. Oavsett vad man tycker om det, så spelar medborgarnas eller besökarnas eller patienternas upplevelse av ditt bemötande spelar roll för liksom, hur långt ni kommer tillsammans och vad ni, vilken kontakt och vilken relation ni får. För varumärket, bilden av den verksamhet som du representerar hänger ihop med det här med bemötande. Och bemötande hänger ihop med tillit, förtroende, relation, följsamhet, compliance som man pratar om i vården. Hur väl ett barn eller en familj eller en person följer dina rekommendationer till exempel. Så vill du att barn och föräldrar ska komma tillbaka till din verksamhet. Jag tänker om du jobbar i någon form av öppen verksamhet. Vill du att de ska komma tillbaka, så är det jätteviktigt att du funderar över hur bemöter jag de här familjerna. Så att de känner tillit, så att de får förtroende, så att de tycker att du håller på med en bra verksamhet. Vill du att barn och föräldrar ska följa liksom råd och rekommendationer om du sitter i en liksom vårdposition? Jätteviktigt såklart med ditt bemötande. Så att de får förtroende för dig. Så att de känner att ja, men det här låter vettigt. Det här ska vi ta hand om. Och det tänker jag gäller kanske särskilt när det gäller kommunikation och språkutveckling. För det är inte att följa en sån behandling till exempel. Handlar ju inte om att ta medicin på vissa tider. Det är i och för sig behöver man följsamhet till det också. Eller komma till sjukvården för en viss typ av mer liksom, instrumentell behandling. Utan när det handlar om språkstimulans för de här barnen, så är ju det upp till föräldrarna och omgivningen att följa de råd och rekommendationer som du ger. Så att bemötande och relationen är superviktig. Och samma sak, jobbar du i en annan typ av verksamhet, där du en öppen verksamhet eller förskoleverksamhet där du träffar barn och familjer regelbundet, vill du att ni ska ha en bra relation, att ni ska kunna utbyta information om barnet, så behöver du tänka på bemötande och varumärket. Vad har föräldrarna för bild av vår verksamhet och hur kan jag göra för att förbättra den? Och när det då gäller barn med i behov av särskilt stöd eller deras föräldrar, så tänker jag att vi också behöver prata om tillgängligt bemötande. Att det behövs för att möta fler. Det räcker inte med ett vanligt gott bemötande, att bara vara trevlig och glad, utan det kan behövas andra samtalstekniker eller andra verktyg för att mötas mer. Innan jag pratar om ett gott bemötande, så vill jag också bara nämna någonting om vad ett samtal är. I mitt tidigare jobb så höll jag bland annat samtalskurser för vuxna personer med autism med sociala svårigheter. Det är liksom ett kärnsymptom i autism, att man har svårt för socialt samspel. Och då finns det ett kursmaterial eller en metod för att prata om vad är ett samtal egentligen? Vilka faktorer påverkar ett samtal? Och vad kan jag göra i ett samtal
för att det ska bli bra och trevligt och positivt för alla? Vad är detaljerna i samtalet? Liksom? Och i det materialet så delar man upp de olika faktorerna i ett samtal. Man pratar om kroppsspråk. Man pratar om stopp- och gå-signaler generellt. Att man kan skicka gå-signaler när man tycker att ett samtal är intressant och man vill höra mer och man vill fortsätta prata om det. Och man skickar stopp-signaler när man är ointresserad eller inte vill prata om det eller vill gå vidare, vill sluta prata överhuvudtaget. Och då finns det olika vägar att skicka de här stopp- och gå-signalerna. Kroppsspråk är en sån väg. Jag kan ha ett positivt kroppsspråk, skicka gå-signaler. Jag kan ha ett negativt eller liksom ett mer neutralt som inte, där jag visar att jag vill inte fortsätta prata. Kroppsspråk är en sån. Kroppsriktning är en annan. Om man tänker utifrån ett möte med ett barn som ofta har med sig då en förälder. Om du och föräldern sitter mitt emot varandra och pratar med varandra och barnet sitter bredvid och det barnet interagerar med dig eller vill ta kontakt med dig på något sätt och du ska svara på den kommunikationen och inte vänder dig med kroppen för ni sitter på ett sätt som gör att du har riktning mot föräldern, då skickar det en typ av stoppsignal gentemot det barnet. Så sånt är också viktigt att tänka på. Ögonkontakt. Hur man jobbar med ögonkontakt, om man söker ögonkontakt, om man håller den alldeles för länge, om man håller den för kort, det skickar olika typer av signaler. Mimik, vad vi gör med vårt ansikte, har vi ett väldigt öppet ansikte, det händer mycket, eller vi har ett väldigt, en väldigt flack mimik, det händer inte så mycket alls, skickar olika typer av signaler. Och turtagning i samtal är kanske inte så himla mycket stopp- och gå-signaler, men handlar mer om att vi behöver jobba för turtagning i samtal. Ett samtal blir trevligt när vi pratar ungefär lika mycket. Liksom. Jag kan inte ta över och prata hur mycket som helst utan att bjuda in varandra. Och det här tycker jag är intressant utifrån att man i olika sammanhang kan prata om bemötande och ett gott bemötande och så. Och då brukar man nämna några av de här. Det handlar om respekt, trygghet, att man är hjälpsam, att man är trevlig, att man visar nyfikenhet, att man lyssnar, att man är lyhörd. Det här är liksom, det finns ju många fler, men ni fattar. Det här är sånt som man brukar prata om när man pratar om ett gott bemötande. Men jag tror att man kan behöva tänka på hur ser jag ut? Eller hur gör jag när jag visar respekt? Hur ser du ut när du är lyhörd och nyfiken? Det går att ta ner det ytterligare nivå och kolla på detaljerna. Hur ser du ut när du vill signalera att du lyssnar? Att du är en trygg person att prata med och att du är trevlig och vill hjälpa till? De här bollarna, de här orden i kombination med det här. Fundera några sekunder bara. Antingen om ni som sitter i grupp kan säga något till varandra, ni som sitter själva. Reflektera bara några sekunder. Hur ser du ut när du ger ett gott bemötande utifrån de här detaljerna? Jag hoppas att ni han tänker någonting vettigt på de få sekunderna. Och det här, som sagt, ni får ju tillgång till de här bilderna. Jag tycker att det här är något man kan återkomma till och prata om. Och är det svårt att analysera sig själv så kan man ju fundera över någon som man tycker har gett ett bra bemötande när man själv har varit en besökare eller patient eller i vilket sammanhang det kan vara. Vi ska alldeles strax ta en liten paus, men jag hinner säga några ord till. När det gäller då ett tillgängligt bemötande av barn så finns det ju vissa grejer som jag tänker att man behöver ha med sig. Och det finns ganska mycket skrivet om tillgängligt bemötande, eller det kallas kanske inte alltid det, men samspel och kommunikation och sådär. Och jag tror kanske inte så himla mycket på att det räcker att läsa. Och det är ju det jag serverar er här också. Jag tänker att det här är saker som man behöver träna på riktigt. Så det är verkligen en APT-fråga att workshoppa med varandra någon gång. Hur jobbar vi med responsiv kommunikation till exempel? Men jag tänker att en grej som är jätteviktig är att man behöver närvara i samspelet. Särskilt om man tänker på att de här barnen ofta har någon form av kommunikativ svårighet. Och som jag sa, de skickar kanske inte lika starka signaler eller lika tydliga signaler. Och då måste du vara uppmärksam på de signaler som faktiskt kommer.
Det innebär att du måste lägga undan saker som du håller på med. Och om man tänker sig att du är engagerad i en gruppverksamhet där du har många barn, då kanske inte fokus behöver vara på aktiviteten eller att ni ska hinna så mycket som möjligt på den här lilla stunden, utan fokus är kanske på att du ska ha tid att vara uppmärksam på de signaler som barnet skickar. Ge tid och utrymme. Det gäller också det här med barn som har kanske lite svagare eller inte lika tydliga kommunikativa signaler, att de kan behöva tid att bearbeta, att du behöver vänta på dem. Du skickar en signal och du väntar och ser, kommer det någon reaktion, vad får jag tillbaka? Och låt barnet få utrymme till det. Prata inte om, prata med. Det här tänker jag att det vet vi. Om man lyssnar på vad målgruppen, alltså vuxna personer med funktionsnedsättning är ju framförallt som kan beskriva hur de upplever sin vardag, liksom, så är det här en återkommande grej, att de som har tydliga fysiska funktionsnedsättningar, som kanske har assistans till exempel, blir inte bemötta som individer, utan det är liksom kassapersonal eller annan servicepersonal pratar med assistent och inte med mig som är kund. Liksom. Och det gäller också förstås barn. Små grytor har också öron, har ni säkert också hört. Tänker jag gäller alla barn, oavsett funktionsförmåga. Att även om det inte verkar som att barnet är uppmärksam eller lyssnar, så hör de ju mycket mer än vad vi tänker att de gör. Och det är viktigt att vi pratar med barnen. Tillbaka till det här med kommunikationsutveckling och kommunikationssvårigheter. Ansvaret att anpassa kommunikationen ligger på den som har förutsättningar att anpassa sig, det vill säga du. Upplever du att ett barn har kommunikativa svårigheter eller språkliga svårigheter eller så, att det är svårt att kommunicera, ni förstår inte varandra, det blir inget samspel. Det är inte barnets fel, det är snarare ditt fel, för att du har inte lyckats liksom anpassa kommunikationen på det sättet att ni kan prata med varandra. Så det tänker jag är en viktig grej att ta med sig. Den här målgruppen, barn i behov av särskilt stöd, tänker jag utifrån de verksamheter som ni jobbar i, också handlar om deras närstående. Och det handlar ju då också om det bemötandet av dem och att ha ett tillgängligt bemötande av dem. Med närstående så menar jag både föräldrar och annan familj och eventuell personal som arbetar nära barnet, om det finns personlig assistans till exempel eller så. Som jag sa innan, så olika familjer hanterar sin situation olika och har olika behov, och det behöver vi vara beredda på. Att vi kan inte förutsätta vare sig det ena eller det andra av de här familjerna. Jätteviktigt att vara medveten om att de här familjerna kan ha många vårdkontakter eller kontakter överlag. Får man ett barn med stora svårigheter eller en liksom omfattande funktionsnedsättning från tidig ålder, så är det ju utöver kontakt med liksom, BVC, så är det kontakt med kanske barnkliniken för kroppsliga somatiska besvär. Det kan vara kontakt med barnhabiliteringen. Det kan vara kontakt på barnhabiliteringen med olika professioner, logoped, fysioterapeut, kurator, allt möjligt. Liksom. Så att de här familjerna har ju ofta väldigt mycket i perioder. Och det behöver vi alla vara medvetna om. Jag tänker ur ett biblioteksperspektiv att tänka att det här, om man tycker, det här är ofta en svår målgrupp att jobba med, barn med funktionsnedsättning, för man har svårt att nå dem till exempel. Och så kanske man har begränsade med resurser och så. Svårt att veta hur man ska prioritera. Och det tänker jag att man kan tänka på, att de här barnen med omfattande omsorgsbehov, det handlar inte om att de vill ha en verksamhet som pågår vecka efter vecka, varje tisdag ska man kunna komma på biblioteket och göra det och det och det. Men de här familjerna har inte ork och energi och tid till det, utan det handlar om att uppmärksamma dem på andra sätt. Framförallt att prata med dem, liksom. Kolla med målgruppen, vad är det som är intressant för er? För att de här har ofta mycket på sitt schema. En annan grej som är viktig att vara medveten om är att familjen kan ha flera barn, flera olika samtidiga behov. En familj med ett barn med funktionsnedsättning kan ha fler barn med funktionsnedsättning, kan ha fler barn utan funktionsnedsättning. Återigen, biblioteksverksamhet, har man en specifikt anpassad aktivitet för barn i behov av särskilt stöd, så kan det vara så att det behövs parallella verksamheter samtidigt som anordnas för barn utan funktionsnedsättning eller utan de här behoven av särskilda anpassningar. Så,
för att familjen överhuvudtaget ska ha möjlighet att komma. För att jag som förälder måste följa med mitt barn med särskilda behov. Men vad gör jag av de andra två? Kan jag släppa dem fria i biblioteksrummet? Eller finns det något annat som de kan ägna sig åt? En viktig grej tycker jag är att vara medveten om att föräldrar, även föräldrar, kan ha särskilda behov. Det finns också i min tipslista i slutet. VGR, Region Västra Götalands län, har tagit fram ett verktyg, ett material. Nu minns jag inte exakt om det heter Fatta föräldrar, Fatta familjen. Ja, det kommer i slutet i alla fall. Som handlar om ett verktyg, ett metodstöd för dig som träffar föräldrar med kognitiva funktionsnedsättningar själv. Och det tänker jag, det gäller för alla våra verksamheter, ni som sitter här. Man kanske tar fram en informationsfolder om hur jag jobbar språkutvecklande med mitt barn, vad jag kan göra i hemmet. Men har jag tänkt på att den som ska läsa den här kanske själv har dyslexi eller själv har en lindrig intellektuell funktionsnedsättning och kanske har själv svårigheter att förstå den informationen som jag får till mig. Och lägger vi på flerspråkighetsperspektivet så tänker jag att många har väl den erfarenheten av att vi vill översätta det här informationsmaterialet till Dari. Och det är jättekämpigt om man hittar ingen tolk eller översättare och det är dyrt och allt möjligt. Liksom. Men har man en lättläst på Dari? Jag förstår att det blir en mindre och mindre grupp. Personer som pratar Dari i Sverige är en liten grupp. En liten grupp av dem har också funktionsnedsättning. Men det är, ibland missar vi att ha de här perspektiven samtidiga. Så. Också en jätteviktig grej tycker jag är att sätta ord på det som kan kännas självklart. Nu blir det ett biblioteksexempel igen. Men jag pratade med en förälder för ett tag sedan till ett barn som inte har någon diagnos eller så. Men som har uppenbara behov av att röra väldigt mycket på sig. Och den här föräldern tycker om att vara på biblioteket. Har själv en upplevelse av att biblioteket är en viktig och en trygg plats. Liksom. Och barnet visar att den tycker om att vara där. Men när de är med på sagostunder eller aktiviteter eller så upplever föräldern. Har föräldern fått syn på att föräldern drar sig för att gå till de aktiviteterna. För att det blir så jobbigt att barnet behöver röra på sig och inte kan sitta stilla och vill gå in och ut och så. Inte för att någon har sagt något, inte för att något barn har sagt något, inte för att någon annan förälder har sagt något. Utan bara liksom en inre känsla av att det här är jobbigt, jag vill inte störa. Vad hade hänt då om personalen som håller i den här aktiviteten säger nu ska vi sjunga lite sånger tillsammans en halvtimme. Det är helt okej att man går in och ut, att man sitter där man vill, att man rör lite på sig. Det är helt fine. Om jag föreställer mig att hade den här föräldern fått höra det, jag tänker att det här är mer eller mindre självklart, beroende på såklart vilken aktivitet man anordnar. Men i biblioteksmiljö som dras med en föreställning om att det ska vara tyst och lugnt. Att för barnbibliotekarier är det okej att barn låter. Men man behöver också sätta ord på det, för att det är inte säkert att föräldrar förstår det. Och det tänker jag gäller för era andra verksamheter, ni som sitter här och lyssnar också. Att det finns saker i era verksamheter som är självklara för er. Självklara för er när ni jobbar med de här barnen. Men ni behöver kanske sätta ord på det. En annan grej som jag tänker att man kan ha med sig. Eller som jag tycker att man kan ha med sig. Är att man kan fråga föräldern om du som personal kan göra något för att förbättra förutsättningarna för barnet. Oavsett vilken verksamhet du jobbar i. Om du upplever att barnet har svårt att delta i det som är tanken att man ska delta i. Sätt ord på det. Försök inte, låtsas inte som någonting. Det är inte farligt att säga till föräldern att jag upplever att ditt barn har svårt för det här. Och vad kan jag? Ta ansvar, lägg ansvaret på dig. Jag ser att det här är svårt för ditt barn. Och vad kan jag göra för att det ska bli lättare för ditt barn? Inte liksom, vad kan barnet göra istället? Utan vad kan jag göra som verksamhet för att det ska bli lättare för barnet? Jag läste ganska nyligen en kanadensisk studie när man hade intervjuat föräldrar till barn med funktionsnedsättning och bibliotekspersonal då. För att fråga liksom, vad är din upplevelse av den här målgruppens deltagande i biblioteksverksamhet? Och det var en av de sakerna som var tydliga i den studien var att de föräldrar där personalen hade tagit kontakt och sagt precis det här. Jag ser att det här är svårt. Hur kan vi göra? Det var ju familjer som var nöjda med bibliotekets verksamhet. Och som kom tillbaka. Och de hade hittat en gemensam lösning. Men de föräldrar som inte hade fått den där
frågan tyckte att det var svårare att delta och kom inte tillbaka till biblioteket. Helt enkelt. För att det krävs ganska mycket att jag som förälder ska säga till dig som personal, kan ni göra så här istället? Men ganska lätt egentligen för en personal att säga, jag ser att det här är svårt, vad kan ni, kan du hjälpa mig och tipsa mig om hur jag kan göra? Sist men inte minst, kom ihåg syskon. Att syskon också är en del av den här målgruppen. På många barn i behov av särskilt stöd så syns det ju inte på dem att de behöver extra stimulans eller så. Och det syns ju ännu mindre på syskon. Och jag tänker att ett sätt att jobba med syskon är det här med representation. Att väljer man böcker eller väljer man bilder eller vad liksom, det materialet som man jobbar med. Att man ser till att även barn med funktionsnedsättning finns representerade i det materialet. Även för aktiviteter som är anpassade eller som där man inte har tänkt särskilt att det här ska nå målgruppen barn med funktionsnedsättning. För att det är, tittar man på alla som är syskon som har en relation till ett barn med funktionsnedsättning så börjar vi prata om väldigt, väldigt många barn. Och de behöver ju också få känna att de finns representerade. Så. Nu har jag stått här och pratat om vad jag tycker att ni ska tänka på och vad ni behöver, vad jag tycker att man behöver bli bättre på. Men jag tänker att det finns ju också viktiga saker som målgruppen säger. Och nu är det ganska, det finns ganska mycket, det finns inte så mycket när man har frågat barn. Särskilt lite de allra yngsta barnen. Av olika orsaker såklart. Men när man tittar på målgruppen vuxna med funktionsnedsättning så kan ju de berätta saker om sin vardag och också berätta om hur det var att vara barn. En jätteviktig återkommande grej är det här med relation, apropå bemötande och tillit och förtroende. Relationen, målgruppen tar upp det väldigt mycket. Att det är viktigt att jag vet vem som är personal när jag kliver in i en verksamhet. Det är viktigt, jag mår mycket bättre om jag känner de personerna som jag ska träffa. Om jag är förberedd på vem jag ska träffa, om jag har fått ett ansikte, ett namn på den jag ska träffa. Och att en relation som är långvarig och där vi träffas ofta är bra och viktigt för att jag ska kunna ta del av den här verksamheten. Det finns Myndigheten för delaktighet gör en uppföljning av funktionshinderspolitiken varje år. Och i 2022s rapport så står det så här. Tidigare undersökningar har visat att de hinder som personer med funktionsnedsättning upplever för att kunna delta i eller utöva fritidsaktiviteter är bristande privatekonomi, aktiviteter som är otillgängliga, svårigheter att ta sig till fritidsaktiviteten, rädsla för att bli dåligt bemött och avsaknad av någon vän eller bekant att göra aktiviteter med. Det är många parametrar som påverkar personer med funktionsnedsättningsdeltagande i fritidsaktiviteter, men att rädslan för att bli dåligt bemött, att det tas upp som en av de här faktorerna, tänker jag säga någonting om hur viktigt det här med bemötande är och att ni är beredda på det och gör det ni kan för att ge ett tillgängligt bemötande som hänger ihop med det här med relationen. Det här är redan sagt, det här säger målgruppen, sätt ord på det som är svårt. Lägg ansvaret på att lösa det på dig själv och din verksamhet. Jag var med på en mötande bildning kallades det som Biblioteksutveckling Region Uppsala använde förra veckan tillsammans med Begripsam. Där de hade experter med, vuxna personer med funktionsnedsättning som man fick ställa frågor utifrån biblioteksverksamhet på olika sätt. Och där fick de frågan om sådär, vad är viktigt för dig i ett möte om den du pratar med inte förstår vad du säger? Så var svaret ganska tydligt att sätt ord på det. Säg att du uppmärksammar att det här är svårt. Eller säg det själv. Jag förstår inte riktigt vad du menar. Hur kan vi göra för att vi ska förstå varandra bättre? För att de här personerna säger att de har hela sitt liv varit med om att funktionsnedsättningarna har nonchalerats eller liksom inte uppmärksammats. Att det är något som man själv har burit väldigt mycket. För att folk har varit rädda för att säga att uppmärksamma att det här är svårt. Men barnen och de vuxna har ju själva känt att det här är svårt. Och att det är en lättnad att få höra att jag uppmärksammar att det här är svårt. Sen behöver man ju göra det på ett schysst sätt såklart. Men var inte rädd för att uppmärksamma svårigheten.
Det här så har jag också sagt, personer med synliga funktionsnedsättningar beskriver hur man ofta blir talad över huvudet på, att detta är otrevligt, otryggt och inte särskilt välkomna. Och det här tänker jag går att översätta till barn också. Barn vill bli uppmärksammade och vill bli bemötta som individer. Så. Personer som behöver extra tid på sig att formulera sig tycker sällan om att bli avbrutna eller hjälpta, inom citationstecken, genom att man gissar vad de har tänkt säga. Om man tänker sig ett barn som stammar väldigt mycket till exempel, så har man det från den målgruppen att det är skitirriterande när någon liksom gissar eller hjälper en och avslutar ens mening. För det är inte säkert att man gissar rätt och man tar sig från rätten att själv uttrycka sig. Liksom. Så att ge tid och avbryt inte. På samma tema, personer som är svårförståeliga tycker sällan om att samtalspartnern gissar vad som sades istället för att be om upprepning. Det är också jätteirriterande när någon när man säger något och så tror man att den personen man har pratat med har förstått och så förstår man efter en stund att den har inte alls fattat. Det är inte farligt att säga, jag förstod inte vad du sa. Kan du skriva istället? Eller vad kan jag göra för att jag ska förstå det bättre? Kan vi sätta oss på en annan lugnare plats så att jag hör lite bättre? Eller vad? När man tittar på, man läser vad familjer säger så tillfället för när information ges är avgörande för att hur den kan tas emot. Olika familjer har olika behov igen. Det här med krisreaktion vet några av er säkert mycket om. Beroende på hur barnets svårigheter hanteras i familjen och vad familjen känner kring det här. Så kan man ju ha fått information om funktionsnedsättning eller språklig stimulans eller vad det nu kan vara. Men det kom vid fel tillfälle när man var helt uppe i något annat. Man var helt i ett annat emotionellt läge. Så man kan behöva höra samma sak flera gånger. Man kan behöva höra samma sak från olika personer. Precis. Sista här tycker jag nästan är den absolut viktigaste. Ta hjälp av målgruppen själv. Fråga, inte gissa. Lyssna inte på mig. Utan försök få kontakt med målgruppen på något sätt. Det finns ju massa patientorganisationer. Det finns liksom funkisaktivister. Det finns bara här emellan som de i arbetsgruppen sa i början. Vi sitter ju här med supermycket kompetens. Liksom. Jag som förskoleverksamhet kanske vill veta hur BVC ser på det här. Ja, men ta kontakt med dem. Vi hjälps åt. Vi gör det här tillsammans. Liksom. Och framförallt ta del av vad målgruppen tycker. Helt enkelt. Nu byter vi spår. Eller vad man ska säga. Nu ska jag prata lite om alternativ och kompletterande kommunikation. Som jag som logoped har jobbat väldigt mycket med. På habiliteringen är det man gör väldigt mycket som logoped. Att jobba med hjälpmedel och jobba med det här samtalet. Och vad kan vi göra för att underlätta samtal och samspel. Alternativ och kompletterande kommunikation, AKK, är ett samlingsnamn för olika kommunikationssätt mellan människor. Och det kan till exempel vara bilder eller symboler eller taktila föremål eller fotografier eller tecken. Det finns alla varianter. Det heter alternativ och kompletterande för att antingen så har man det som ett alternativ till, man pratar också om man har en talförmåga, men man har AKK i vissa situationer eller för att förstärka eller så. Nej, förlåt, tvärtom. Jag har inte en talförmåga och jag använder AKK framförallt som kommunikationskanal. Kompletterande, det är ju då när jag har en talförmåga. Och det används och både för att stötta förståelse och att själv uttrycka sig. Att underlätta samtal mellan personer. Något som är viktigt att tänka på tycker jag när man pratar om AKK är att det förklarar inte sig självt. Omgivningen måste använda AKK för att modellera och hjälpa barnet att själv använda AKK på samma sätt som vilket språk egentligen, vilken kommunikationsmodalitet som helst. Liksom. Jag sa i början att hjärnan är byggd för språk. Vi är byggda för att lära oss språk. Men jag lär mig ju inte, jag har inte liksom svenska språket med mig från födseln, utan det innebär ju den språkgemenskapen som jag föds in i, det är det språket jag lär mig.
eller de språken jag lär mig. Och det är samma sak med AKK. Jag är byggd för kommunikation, jag är byggd för samspel. Och för att jag ska själv lära mig använda AKK så behöver jag att omgivningen, de som kommunicerar med mig, använder AKK. Även om man kan tycka att bilder i sig kanske är sådär väldigt självförklarande och det är tydligt och så. Men hur man använder AKK för samspel och samtal, det måste omgivningen modellera. AKK är bra för alla barn, men särskilt viktigt för vissa. Det finns ingenting farligt med att använda AKK. Ett vanligt AKK är ju att använda tecken som AKK till exempel. Och det är ju många förskolor som jobbar med det aktivt och jobbar med det i alla grupper. Oavsett vilka barn man har i grupperna. Och det finns ingenting farligt. De barn som inte har några svårigheter eller kommer få några språkliga eller kommunikativa svårigheter mår bara bra av att det används andra typer av kommunikation. Ni vet ju att talförmågan, att börja prata tar ju väldigt lång tid för ett litet barn. Att prata är svårt, rent finmotoriskt, att använda sitt talorgan för att prata. Och har man då tillgång till andra kommunikationsmodaliteter så kan man ju utvidga och utveckla sin kommunikation innan man är redo att börja använda tal. Och samtidigt så är AKK otroligt viktigt för vissa barn. För de här barnen som vi är här för att prata om idag, i behov av särskilt stöd, så är AKK otroligt viktigt. Och återigen, de här barnen är så pass små att vi vet inte alltid om allt om deras funktionsförmåga. Om hur långt de kommer gå i sin utveckling, vad de kommer kunna lära sig. Och därför är det ju superviktigt. Vi vet också att det är viktigt med tidig intervention, men om vi inte, eller liksom tidig behandling eller tidig stimulans. Men om vi inte kan identifiera dem förrän de är 10, oj vilka stora läs- och skrivsvårigheter du fick. Då måste vi börja innan vi vet. Och då är det här med AKK är så himla bra. För att det är inte farligt för något barn, utan det är bara bra för alla barn. Och särskilt viktigt för vissa som vi sen kanske kommer inse att det här var ju superbra att vi jobbade med det här. Lite exempel på AKK. Ett vanligt AKK är en pekkarta. Jag hoppas att det här är tillräckligt stort på er skärm. Men det är helt enkelt bara ett papper med bilder och text liksom, som man helt enkelt då pekar på när man pratar. Jag ska se om jag kan visa. Jag har ett exempel här. Nu har jag en bakgrund. Men jag pekar helt enkelt. Dator. Fråga. Har du en fråga till mig? Ja, det finns en dator. Den står här borta. Bakom bordet där det sitter en massa människor. Att jag pekar och pratar samtidigt. Nu var det inte viktigt om ni inte såg det här. Men jag vill bara modellera att man pekpratar. Man pekar och pratar samtidigt. En variant på det är en blisskarta. Som också är en papperskarta med BRIS-symboler istället. Och det är liksom nästan ett helt eget språk. Bilder är ju lätta att tolka, medan BRIS-symboler är ett väldigt så här intrikat system. Så kan man inte BRIS så är det inte lika självklart vad de här symbolerna betyder. Men det är samma upplägg, att det finns en symbol och det finns en liten text. Och så pekar man istället för att prata. Eller som komplement. Ett AKK som är kanske lite mer flexibelt, eller vad man ska säga, är det här med ritprat. Det får ni gärna googla. Det finns filmer på hur man kan använda ritprat eller seriesamtal. Och ni som jobbar i skolans värld har säkert koll på det här. Här är det förstår jag det som, en beskrivning av hur ett biobesök kommer gå till. Och här ser det ut som att den är färdig. Liksom. Tanken med ritprat är att man ritar samtidigt som man pratar. Och det kan vara i sånt här serieformat eller bara mer som en mindmap. Men att helt enkelt man använder papper och penna samtidigt som man pratar. Ett annat vanligt AKK som många barn får är en så kallad samtalsapparat. Och det är egentligen samma princip som en pekkarta. Det är bara det att det är i en dator, så att när barnet trycker på knappen så pratar också datorn, så man får en egen röst. Och det är lite annat tänk med hur man bygger upp ett ordförråd och sådär. Men det är ett vanligt AKK. Och kanske det allra vanligaste är ju det här med tecken som AKK. Och jag tänker att ni är många som känner till det och använder det och så. Här ser vi hur barnet tecknar kanske äpple eller leka eller oktober eller så. Men det är svårt att se när man inte ser rörelsen. Jag visar det här. Lite för att ni som inte har sett eller ni som inte är vana vid att använda den här typen av hjälpmedel i samtal
ska ha sett det och ska veta att det finns och ska få en möjlighet att liksom kolla upp det här mer närmare. Är det så att du möter en person, ett barn eller en vuxen för den delen som kommer med den här typen av hjälpmedel, så kan du spela jättestor roll genom att visa att du är nyfiken, att du visar att du också vill använda det här hjälpmedlet som de har med sig. Och det är såklart att det kan vara svårt. Det är särskilt svårt om man använder en p-karta som man inte aldrig har sett förut. Det är svårt att lära sig att liksom navigera vad det är de här bilderna. Men du spelar jättestor roll i det här tillgängliga bemötandet. I att bara visa att det är bra att kommunikationshjälpmedlet är med. Och att du vill använda det om du kan. Det gör ingenting att det blir fel. Det gör ingenting att det är svårt. För det tycker förmodligen det här barnet och den här familjen också. Men bara det att du signalerar, vad bra att det finns ett hjälpmedel, jag vill använda det om jag kan, är jätteviktigt. Det finns många vinster med AKK, men de stora vinsterna handlar om att samtalet får ett lugnare tempo, samtalet tar mer tid och det blir mer tid till bearbetning och förståelse. Jag höll igår i en kurs kring alternativ och kompletterande kommunikation och tillgängligt läsfrämjande på ett bibliotek i vårt län. Och jag vet att jag har i alla fall någon deltagare med mig här idag. Och det var, då testade vi lite olika AKK. Vi testade dels att bara tänka på att prata långsamt i ett samtal. Att inte ha så långa meningar, att göra paus mellan orden. Och så där. Och när vi hade gjort den övningen, då var reaktionerna oj, det var så svårt och jag kände mig inte som mig själv. Och det blev väldigt stultigt och upphackat och det blev liksom inte, känslan var att det blev inte bra. Men när vi testade att använda AKK, antingen att rita samtidigt som vi pratade eller en p-karta, då hörde ju jag som observerade det här att samtalet blev mycket lugnare. Man pratade mycket långsammare. Det blev mycket tydligare pauser mellan meningarna. Men det var inte reflektionen efter den övningen. Alltså, oj, det var så svårt och det blev så långsamt och så. Utan då var det annat som var i fokus. Att använda AKK gör mig långsammare automatiskt utan att jag behöver tänka på det. Jag har fått en fråga på det här. Borde biblioteket ha exempelvis en p-karta uppe och tillgänglig alltid i kombination med mindre kort att ha i fickan kanske? Jätteklokt förslag. Jag säger ja, utropstecken på den. Dels, det vet jag att vi pratade om igår i den här kursen också. Dels så tänker jag att det finns en vinst i när man har ett AKK, ett barn eller en vuxen som har en p-karta eller en samtalsapparat eller så. Så finns det ju en begränsning i hur många ord man kan ha. Rent fysisk begränsning om man har en fysisk p-karta. Man kan inte ha den hur stor som helst utan man måste välja vilka ord man har. Och det är någon som gör det urvalet. En logoped eller förälder eller omgivning på något sätt som gör ett urval. Vilka ord behöver det här barnet ha i sitt ordförråd? Och det är ju inte säkert att det här barnet har biblioteksbegrepp, om man nu tar biblioteksverksamhet. Det kanske inte finns ljudbok, det kanske inte finns skriva ut, det kanske inte finns vad det nu kan vara. Så att biblioteket kan absolut, det finns absolut en vinst i att ni tar fram vanliga begrepp som ni hör er själva använda eller vanliga frågor, att det finns en p-karta som ni kan dra fram vid behov. Det är den ena vinsten. Och den andra vinsten tänker jag också är det här med signalvärdet. Att ni visar att AKK finns i er verksamhet. Att man kan använda AKK. Att är jag en AKK-användare så är jag välkommen i den här verksamheten. På samma sätt som när man pratar om flerspråkighet till exempel. Att ett barn som växer upp där det finns ett eller flera hemspråk som aldrig representeras i majoritetssamhället. Som ingen uppmärksammar att du har de här språken med dig. Att det är en resurs. Att det är bra att utveckla dem har ju mycket svårare att känna det, att det är viktigt att jag har de här språken. Men möter man somaliska i andra verksamheter, lyfter skolan upp att ja, men du har ju också arabiska, som vad heter det här på arabiska och så, då blir man ju bekräftad i sin språkidentitet, och det gäller också på AKK. Så det, kör på, det tyckte jag var ett jättebra förslag. Vem eller hur kan vi göra p-kartor? Finns det färdiga vedertagna symboler eller väljer vi egna? Jättebra fråga, jag kommer återkomma till den alldeles strax. Nu ska vi se.
En annan vinst med AKK är att det blir, man erbjuder kommunikation med flera kanaler. Det blir både auditivt, alltså det vi hör med örat, och visuellt. Jag ser det vi pratar om. Det blir lättare att förstå av den anledningen. Och det finns möjlighet att gå tillbaka och kontrollera vad som har sagts. Och det gäller kanske särskilt när man använder ritprat som ett samtalsmetod. För när jag har pratat, sagt klart mina ord och det blir tyst, då är det upp till era hjärnor att hålla koll på vad jag sa. Men har jag samtidigt ritat lite grann? Eller bara som det här visuella stödet som jag ger er nu, vinsterna med AKK. Ni kan tappa ni bort er, zonen är ut lite, dricker kaffe. Vad pratar hon om? Ni ser det, för det finns kvar. Så att vinsterna med AKK är många. En grej när det gäller AKK att använda det i verksamhet, när man kanske inte vet om den här personen behöver att jag använder tekniker i samtal, så kan man ju ibland fråga sig så här, men blir man inte, riskerar jag inte att kränka någon genom att använda bilder, eller tycker de inte det är för barnsliga bilder eller sådär? Och nu är det kanske specifikt utifrån den målgrupp som jag har jobbat med tidigare, patienter, vuxna personer med funktionsnedsättning. Där har jag aldrig varit med om att det är någon som säger, nej men varför ritar du, eller varför är det här, varför använder du de här bilderna, de är fula, eller liksom, jag behöver inte de där. Och jag tror att en ledtråd till, eller liksom ett sätt att jobba med det, är att inte göra oss så stor grej av det. Om du känner i ett samtal med en besökare, eller ett barn, eller en patient, att så här, vi förstår inte varandra här. Det känns som att jag inte når fram. Dra fram papper och penna och börja rita och skriva samtidigt som du pratar. Säg inte, vill du att jag ska rita? Det har jag ju precis sagt, att det kan man ju fråga också. Men om det är lite så här, du vet inte riktigt. Eller du känner att ni kanske inte, prova, testa. Och så kan den personen själv bara liksom tänka, varför ritar den samtidigt som den pratar? Ja, den verkar ju vara lite knäpp. Och så behöver man inte känna som patient eller som besökare att det här är för min skull. Utan så här jobbar de på det här stället, tydligen. Så fråga inte, om du känner dig osäker, fråga inte, utan bara testa. Och så får du se vad som händer. Lite exempel på visuellt stöd. Som AKK har jag precis nämnt. Och det är liksom verktyg för samtal. Den är lite bredare bubbla, eller vad man ska säga. Handlar om visuellt stöd. Som man kan använda för kognitivt stöd på olika sätt. Förberedelse eller kom ihåg eller sådär. Och det är ju inte precis för samtal, utan det är ju för det där andra. Och då har jag sökt mig ut på internet bland annat för att hitta material. Här är det till exempel ett visuellt stöd som Region Uppsala har tagit fram. För 2,5-årsbesöket tror jag, ni som sitter i barnhälsovården kanske tycker något annat, men jag tror att det är för 2,5-årsbesöket. Som man då skickar hem till alla barn. Inte barn som man vet har svårigheter, utan alla barn får det här så att föräldrar och barn kan förbereda sig på. Det här är det du ska få göra på besöket. Västra Götalandsregionen och projektet Kom hit flykting har också tagit fram väldigt mycket material. Och som ni ser här, det här är en p-karta inför 5-årsbesöket på BVC. Och det här är inte bara bilder och text, utan det här är också översatt till somaliska. Och det finns mycket sånt här material som också är översatt. Som man då kan ta hjälp av. Och det, man behöver ju inte ens, man behöver inte prata somaliska, utan det här är ju ett stöd. Och det här är sånt material som är gratis att använda och finns tillgängligt. Så det är bara att ta del av, helt enkelt, om man jobbar i sån verksamhet. Här är ett exempel på AKK. Helt enkelt, som kommer från förskoleverksamhet i Mölndal. Ett samtalsstöd för att utvidga lek, affärslek helt enkelt. För de barn som kanske kan säga en hel del saker, men som inte har, kan säga ketchup till exempel, som är svårt att säga. Eller där man vill utvidga leken. Och också för de barn då som inte har något tal överhuvudtaget. Som också kan då med hjälp av den här p-kartan vara delaktig i affärsleken. Jag googlade också till er fellow logopeder där ute. Jag googlade också så här förberedande material för ett besök hos logoped. Jag hittade faktiskt inte så mycket. Det kan ju handla om att ni har det internt, eller det finns mycket internt material. Så här gjorde jag, att det bara ett supersnabbt exempel i ett program som heter Imprint. En förberedelse. Så här
Först ska du få vänta i väntrummet, sen kommer logopeden och säger ditt namn. Du får följa med till logopedens rum, du spelar spel, bla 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 bla. Ni ser, bilder och text, väldigt enkelt. För vissa barn räcker det här, för vissa barn behöver man ytterligare stöd. Eller för vuxna, mer detaljer, hur länge och sådana saker. Men det här är ett exempel på hur det skulle kunna se ut. Och till sist ett exempel på en instruktion, en pysselinstruktion som jag har tagit från ett annat program där man kan göra bildstöd. Här får man instruktion vad man ska göra. Man följer uppifrån och ner. Man tar ett papper, man klipper pappret, man tar kulor, klistrar fast pappret på kulorna och lägger kulorna i burken. Jag vet inte riktigt vad det är för pyssel, men så här var instruktionen i alla fall. Det är ett exempel på hur det kan se ut. Nu till den här frågan om hur kan vi göra p-kartor om det finns färdiga och så. Då vill jag tipsa om bildstöd.se och pappernet.net. Den sista är en finsk sida, men den går att ha på svenska. Och det här är liksom gratis webbresurser där man på bildstöd behöver man registrera en mejladress. Och bildstöd är också från Västra Götalandsregionen och det är fokus på vårdsituationer. Det finns mycket bilder för vård. Men det går absolut att använda i verksamhet också. Och pappernet har lite andra bilder. Jag ska se här. På bildstöd ser det ut så här. Jag väljer vilken mall jag vill jobba i. Och sen så söker jag fram den bild som jag vill ha. Och då ser ni att jag får lite olika förslag. De här svartvita bilderna är ju piktogrambilder. Den andra bilden från vänster är en bristsymbol till exempel. Så de har lite olika bildbaser som det heter. En bildbas är egentligen ett gemensamt typsnitt skulle man kunna säga. En gemensam formgivning på bilder. Och jag tycker att det kan vara schysst att använda samma bildbas som gör ett stöd för att det ser snyggt och enhetligt ut. Men det går inte alltid och då kan man använda annat. Och att prata om vilka bilder man ska välja, det är en hel vetenskap. Men jag tänker att det viktiga är att man väljer några bilder i det här sammanhanget. Så här ser det ut på Pappunets sida. Det är samma sak där man väljer en mall och så söker man fram de ord man vill ha. Och ni känner kanske igen några av bilderna. De använder några bildbaser i båda verktygen och några bilder är olika. Man kan ju också förstås, om man har något annat verktyg som man gillar bättre, man kan sitta i Word och jobba och ladda ner bilder och så. Såklart. Men både bildstöd och Pappunet erbjuder en mall som man kan. Nu har vi en liten stund kvar. Är det så att man har mer frågor om AKK och liksom vill ha stöd i det, så hör av er med en fråga eller ta kontakt med specialpedagog i din verksamhet eller logopedmottagningen och kolla om de har möjlighet att hjälpa er, guida er i det. Helt enkelt. Jag ska också säga innan jag byter spår att på båda de här ställena så finns det mycket färdigt material där man kan inspireras och ta del av. Går det att göra pdf-fil och skicka på Pappunet? Jag använder inte det så himla mycket, men det antar jag att det gör. I bildstöd gör det absolut det, i alla fall, att man sparar det som en pdf. Men jag tror att Pappunet funkar likadant. Går det att lägga material offentligt som bildstöd? Ja, det gör det också. Så gå in och titta där helt enkelt. Jag klickar på rätt ställe. Till sist vill jag säga någonting om verksamhet och aktiviteter för barnen. Och nu sitter ni ju här från olika, jobbar i olika verksamheter. Och jag tänker att ni har olika styrkor i de olika verksamheterna och så olika utmaningar. Om jag börjar med att tänka kring vården. Och då tänker jag både barnhälsovård och logopedi och barnhabilitering och sådär. Det jag tänker är en styrka hos er är att ni, för de här barnen då, är att ni erbjuder individuell bedömning och behandling. Ni kan fokusera på individens behov och nätverkets individuella behov. Ni träffar i princip alla om man tänker att barnhälsovården är en ingång till resten av systemet. Liksom. Och ni är också proffs på funktionsnedsättningen. Det är ni som kan det här. Det är det ni är satta att göra, att leta efter, bedöma om barnet följer sin utvecklingskurva eller om det finns eventuella svårigheter och hur kan vi jobba för att de inte ska bli så stora som möjligt och så.
förskolans styrkor är att ni i princip också träffar alla, om det inte handlar om öppen förskoleverksamhet som är mer frivillig. Men den liksom, stora delen av förskoleverksamheten träffar i princip alla. Och ni har ju också möjlighet att i viss mån anpassa stimulansen individuellt. Ni har ju dock fler barn att ta hänsyn till på samma gång, och det kan ju såklart bli svårt. Eller det påverkar hur individuellt det blir. Men ni ser ju alla barn utifrån deras behov. Ni erbjuder stimulans och lärande och samvaro, som jag tänker om man jämför med vården. Vården träffar ju barnen en och en, har kanske begränsat med tid som en utmaning i det här bemötandet och mötet med barnen. Och har kanske inte heller de möjligheterna att ha språkstimulansgrupper. Inom barnlogopedin och inom barnhabiliteringen så visst finns det absolut mottagningar som jobbar på det sättet, men inte i den omfattning som förskolan har möjlighet till. Förskolan har ju också, träffar ju också barn och familjer regelbundet, om man jämför med vården, som förvisso kanske regelbundet är fel ord, man träffas regelbundet men inte kanske så ofta som förskolan. Tittar man på bibliotekens verksamhet så är ju det en frivillig verksamhet. Och därmed så det finns inga utvecklingskurvor eller läroplaner eller kursplaner eller vad det nu kan vara som styr hur ni ska jobba. Det är frivilligt. Föräldrar kommer till er inte för att få individuell behandling av sitt barn, utan de kommer för något annat. Det här med som står längst ner erbjuder det där som är utöver det som är valbart och inte utgår från utvecklingskurvor. Och det är ju verkligen en styrka. Om man tittar på utmaningar just för biblioteken så är ju kanske den stora utmaningen att man inte når alla, som kanske både vård och förskolan gör. Eftersom det är frivilligt, det är de som känner till biblioteken som tycker att det är en bra plats som kommer och kanske återkommer. Medan många barn är svåra att nå. Jag tänker också att just när det gäller bemötande så finns det kan det finnas, eller det finns kanske egentligen en maktobalans när man pratar om vård framförallt. Jag kommer som patient och är i underläge till den vårdgivare jag träffar. Och det kan ligga en i fatet ju i det här bemötandet. Hur det jag säger tas emot och hur nära vi kan komma varandra utifrån den obalansen. Å andra sidan kan den obalansen också göra att det vården säger väger väldigt tungt. Säger barnhälsovården att det här är bra för mitt barn, då litar jag kanske på det på ett annat sätt än någon annan säger det. För att man tänker att vården, förhoppningsvis tänker man att vården vet vad de håller på med. Så där finns det den utmaningen. Och det som kanske inte riktigt finns på samma sätt i förskolan och bibliotek, där man möts lite mer jämlika. Så. Och jag tänker att svaret på de utmaningar som finns är det här med är samverkan mellan era verksamheter, ni som sitter här nu och lyssnar. Utifrån verksamheten och styrkor och utmaningar, hur kan vi hjälpas åt? Till exempel, biblioteket har svårt att nå alla barn och familjer. Kan vården och förskolan utgöra en kommunikationsyta? Till exempel den verksamhet som finns i biblioteket. Språkpåsar är det många som jobbar med. Ett kurerat innehåll i en påse med både böcker och annat material som hänger ihop, som är språkstipulerande på olika sätt. De aktiviteter som biblioteket anordnar, som där man kanske anpassar specifikt för barn i behov av särskilt stöd, eller högläsning med tack till exempel, som vänder sig till alla. Äppelhylla är ju någonting som i biblioteksverksamhet är självklart vad det är, men är kanske inte självklart för andra. Det finns de som kallar det för funkishylla eller föräldrahylla eller sådär, men konceptet med äppelhylla är att det finns tillgängliga medier, taktila böcker, böcker med tack till exempel, informationsböcker till som vänder sig till föräldrar om olika funktionsnedsättningar och sådär. Hur kan den här informationen om bibliotekens utbud när det gäller målgruppen barn i behov av särskilt stöd, hur kan vården och förskolan liksom utgöra en informationsyta så? Det är någon som skriver samverkan via till exempel bok på recept. Absolut, det finns ju i många regioner att man har den typen av samverkan. Att vården kan skriva ut böcker på recept och att biblioteket äger de där böckerna. Eller man visar på biblioteket som resurs på det sättet helt enkelt. Vården träffar alla barn och familjer men når inte alltid fram. Det vet jag av egen erfarenhet. Hur kan biblioteket och förskolan stötta? Till exempel modellera och visa att tack
och bra och kul och enkelt inom citationstecken. För det tänker jag jättemycket på, och där tror jag att både förskola och bibliotek har en super, super viktig roll att spela. Att vården säger, att barnhälsovården och kanske logoped säger till en förälder, ditt barn har en avvikande, eller liksom har större behov i sin kommunikativa och språkliga utveckling. Du behöver, din familj behöver jobba med tack. Jag som förälder har aldrig hört tack. Jag tycker det känns väldigt obekvämt. Jag har massa annat att tänka på. När ska jag lära mig tack? Hur ska det här gå till tillsammans med mitt barn? Ser jag inte tack representerad i någon annan verksamhet? Är det bara logopeden som har sagt att tack är bra för mitt barn? Så är det väldigt lätt att tänka, men det där är någonting som logopeden tycker och jag tror inte att det passar för mitt barn. Men om jag som förälder ser att förskolan jobbar med tack, biblioteket när vi går på sagostunder använder tack, så blir det ju en helt annan upplevelse av att just det här är kanske bra. Det är kanske inte bara något som logopederna hittar på, utan det här är viktigt och det verkar inte vara så svårt. De använder ju också det. Så det här kan jag liksom inte nog trycka på, att här kan ni verkligen hjälpa till i den här typen av språklig stimulans. BBC och logopedins expertkunskap om funktionsnedsättning och för den delen barnhabiliteringen. Den expertkunskapen som vården har kring funktionsnedsättningar och behov, hur kan man dela den till annan verksamhet? Finns det liksom generella rekommendationer som ni lämnar ut? Har ni informationsmaterial om varför tack spelar jättestor roll för de här barnen? Har ni färdiga p-kartor i er verksamhet som förskolan skulle kunna använda eller så? Prata med varandra, tänker jag. Det finns jättemycket som ni kan hjälpas åt med här. Och för de som har samverkansfärdiga eller aktiva samverkansstrukturer inom bokstart, hur kan de nyttjas för att sätta ytterligare fokus på barn med särskilda behov? För er som inte vet så är ju bokstart en nationell satsning för de yngsta barnens språkutveckling, där barnhälsovård och bibliotek och förskola ofta är involverade. Och så finns det olika projekt på olika nivåer i landet hur man jobbar med det här. Men Kulturrådet står bakom det här. Och ni som ingår i sådana här samverkansstrukturer och har möten med de andra verksamheterna, hur kan ni nyttja de ytorna för att lyfta just den här gruppen, de här barnen med i behov av särskilt stöd? Nu ser jag att klockan är kvart över. Vi ska se. Jag har några slides till. Får jag 2 minuter? Kör dem, Anna. Jättebra. Lite kort då, eller lite snabbt, kring verksamhet och aktiviteter för de här barnen. Jag tänker att man behöver tänka, vad menar vi när vi menar alla barn? Om man använder funktionsvariation till exempel som då begrepp. Vad menar vi? Är vi beredda på att det kommer ett barn med synnedsättning? Är vi beredda på att det kommer ett barn som låter väldigt mycket och som inte kan vara tyst? Så att man verkligen funderar utifrån. Jag tänker att de här diagnoserna och etiketterna kan vara bra att ha som arbetsverktyg. När vi anpassar en verksamhet, har vi tänkt på alla de här? Och sen behöver man inte pinpointa att det är det här vi har gjort. Men menar vi verkligen alla barn när vi säger alla barn? Man behöver fundera över åldersindelning. Vad blir det för konsekvenser att vi delar in aktiviteter enligt ålder? Kan vi öppna för fler? Kan en sagostund för 0-12 månader vara öppen upp till 4 år? För att de 4-åringar som inte följer den liksom typiska utvecklingskurvan också kan vara välkomna. Det har jag sagt, men tänk behov snarare än diagnos eller ålder. Beskriv vad är det för verksamhet ni har och på vilket sätt är den anpassad. Och så får föräldrar och barn själva bestämma vilken aktivitet och vad som funkar för dem. Liksom. Tänk flera sinnen. Tänk höra, tänk känna, tänk titta, lukta. Proprioception betyder liksom känslan av, upplevelsen av vad jag har i min kropp. Många barn mår ju bra av att känna någonting tungt på bröstet eller vara omslutad av en saccosäck, som det hette när jag var liten. Tänker att man också kan ta med i aktiviteter. Våga göra det enkelt. Använd en lätt bok. Sjung samma sång flera gånger. Viktigt att ha tid och utrymme att låta det här samspelet och kommunikationen på plats. Och då spelar det ingen roll om du råkar ha valt ett lätt material som egentligen är på för låg nivå. Ja, det finns ingenting som heter låg nivå, utan det handlar om samspel. Där har jag också sagt, det som är bra för barnen med särskilda behov är bra för alla barn.
sista får ni ju mer sen. Det är bara en liten tipslista på saker som jag tänker kan vara bra att veta om man vill läsa mer. Bokstart för er som inte har hittat dit, eller bokstart för er som har hittat dit men som har missat deras resurser kring barn i språklig sårbarhet till exempel. Förstå familjen heter det där verktyget från VGR då, som man kan använda som kursmaterial i sin verksamhet och fundera över hur man jobbar med de föräldrarna. Personer med lindrig IF berättar, det är infoteket, nej, Habilitering och hälsa i Stockholm, där det finns massa fina filmer på vuxna personer eller unga vuxna med IF som berättar om sina erfarenheter och berättar delvis om hur det var att vara barn. Så tack för mig. Är det någonting som ni undrar över, hör gärna av dig eller hör av dig till någon av dina samverkanspartner i din kommun och ditt län. Oj Anna, tack så jättemycket. Vad mycket vi har fått med oss nu att fundera över och att träna på också, tänker jag. Att vi verkligen alla kan bli bättre på bemötande och kommunikation. Och att det då finns verktyg för att lära sig och träna. Det är ju fantastiskt. Och som sagt, ni kommer ju få den här PowerPointen utskickad till er så ni kan gå tillbaka till den och så. Så som sagt, det är ju flott. Ni kan höra av er till Anna om det är några frågor också. Jättefint, tack så jättemycket. Nu ska ni få lyssna till Matilda Ruta. Och Matilda, du är ju illustratör, serietecknare, bilderbokskonstnär och det är ju även du som har gjort alla illustrationer på bokstart.se. Du ska berätta om din kreativa process nu när du skapar bilderböcker ur ett barnperspektiv. Det ska bli spännande att lyssna till dig och det är som vanligt nu då, att ni kan ställa frågor i Q&A och Matilda kommer att besvara dem i mån av tid. Då säger jag välkommen Matilda. Tack, vad fint att få vara här och prata med er. Jag arbetar som bilderboksmakare. Jag har gjort ett 20-tal böcker illustrerat och jag skriver också. Det här är min senaste bok som heter Kurragömma. Den handlar om många saker, men bland annat här i början så ser vi hur förskolan spelar basket och alla fåglar och fjärilar är med och flyger runt och spelar basket. Och här har vi Taggis. Jag vet inte om det blir spegelvänt för er. I min skärm är det spegelvänt. Jag hoppas att ni ser. Jag kan läsa här annars. Ja, det blir rätt för oss. Ja, kom med och spela nu Taggis. Du lär dig inte om du inte försöker, det har fröken sagt. Men det är en smula enklare att spela basket om man är en fågel eller fjäril och korgen sitter så där högt upp än om man är en igelkott. Så Taggis gillar bättre att rulla ihop sig och leka kurragömma. Så börjar den boken. Och med den ville jag också göra en bok som handlar om att vara den som inte riktigt följer med gruppen utan måste göra på sitt vis. Och det tror jag många kan känna igen sig i oavsett funktionsläge. Vad heter det? Nu ska jag visa min lilla presentation här och jag ska se om det går att dela den. Här kommer den. Ser ni den? Ser jättebra ut. Härligt. Ja, och det som jag ska berätta om är ju då den här kreativa processen. Och när jag ritar en bok till ett barn har jag skrivit. Och att jag skriver ett barn, det handlar ju om då att böckerna blir som samtal. Och det samtalet är ju mellan mig som berättar och barnet som hör boken. Och oftast är det ju då också en högläsare inblandad. Så det blir på sätt och vis som ett samtal via en tolk mellan mig och barnet. Och högläsaren gör ju också sin egen tolkning medan den läser upp. Det kan ju vara fler också som lyssnar. Men när jag ritar en bok till ett barn så vill jag undersöka om vi är lika varann, jag och barnet. Och anledningen att jag vill göra det är att för att boken och det här samtalet ska kännas intressant för barnet
då måste vi hitta beröringspunkter. Och liksom se vilka starka känslor eller upplevelser kan vi mötas i, jag och barnet. Och då kanske jag funderar på vad jag och en femåring har gemensamt. Och det är ju mer än vad man tror. Kan jag börja i de liksom gemensamma upplevelserna så blir det ju ett roligare samtal. Men folk är ju också olika. Jag är en av många vuxna. Och det finns många olika femåringar. Och det är viktigt att komma ihåg att barn är lika olika varann som vuxna är olika varann. Jag kan omöjligen berätta något som alla relaterar till. Men till exempel oro. Eller saknad. Eller dåligt samvete. Eller vara jätteglad. Det har nog de flesta upplevt. Så att jag försöker också känna efter vad som känns. Jag vill visa starka känslor. Kan jag liksom skildra fler sinnen än synen i bild? Tänker jag mycket på också. Kanske ett badhus som, där det ekar och det luktar klor. Och det kanske är första gången man är där. Och hur det upplevs. Hur känns det i kroppen? Eller hur det känns att vara tyngdlös i oändlig rymd innan jorden har blivit till, som i den här bilden. Oavsett vad jag berättar om så vill jag försöka verkligen känna i kroppen och förmedla det. Det är ju ganska roligt ibland när jag sitter och ritar, för jag gör ju det som personen på bilden gör ofta, för att känna efter hur det känns egentligen. Var hamnar vi nu? Jo, när jag ritar en bok till ett barn så tänker jag på läsrelationen. Hur blir samspelet mellan barnet och högläsaren i det här samtalet? Jag börjar liksom redan när jag ritar boken börjar jag tänka på hur lässtunden ska vara. Och det här är från en bok, ganska ny bok, som heter Titta lilla. Och den är till för att ge nybörjarläsare som en känsla av bokighet. Att liksom få uppleva en bok. Vad är en bok? Hur känns en bok? Hur funkar en bok? Vad är det ens för någonting? När man är helt ny för böcker. Att få ett första intryck av det. Och då handlar det ju liksom om orden. Jag vill inspirera med den här till samspel med barnet och högläsaren och lek med orden. Att jag delar upp det med ljud och stavelser så att högläsaren kan leka med barnet med ljudet och orden. Den börjar så här, va, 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 vaken. Titta lilla, hej, hej. Sen kommer det grr, grr. Grr. Och sen så kommer det gröt. Och boken är uppbyggd i på det sättet med stavelser, bläddring och svar. Och det är också för att få en upplevelse av vad är boken? Boken är ju ganska mycket bläddringen. Du får en del, du bläddrar, du får lite mer information. Det blir till sist en berättelse. Och att kunna ge de yngsta barnen den upplevelsen var liksom lite utmaningen när jag skulle göra den här. Så sen fortsätter det med ba, ba, ba. Jag tänker det är meningen att den ska inspirera till att man leker med boken, läsaren och barnet tillsammans. Ba, ba, ba. Det här är en annan bok som heter Jordbok. Den är för mycket äldre barn. Men den är också liksom en lekfull slags bok. Där man följer hela jordens utveckling. Varje streck på den här linjalen vid min tumme där. Varje streck är 1 miljon år. Då kan man följa allting som händer. Och det är också till för samtalet mellan den som blir läst för och den som läser upp. Det går ju att läsa den själv också, men också en bok som man kan hoppa runt i och komma tillbaka till saker och peka och
pratbubblorna och följa. Och man kan också ta med den ut och gå, hela jordens utveckling. Men det är en historia för sig, så det ska jag inte dra nu. När jag gör en bok till ett barn så jobbar jag ofta intuitivt. Det är lätt att i efterhand liksom säga att jag hade svar på varför jag gjorde saker medan jag gjorde dem, men det är inte alltid så. Däremot försöker jag ha en magkänsla med mig av barnperspektiv och av normkreativitet och vem berättar. Vem blir berättad för och vem är det man berättar om? Det känns viktigt att lyfta perspektivet för de som inte har så mycket makt att berätta på olika vis. Men sånt ger sig ofta av sig själv. Det är ingenting som jag sitter och tänker ut. Jag tror också för att kunna göra en bra bok behöver en få växa fram lite av sig själv. Ibland dyker upp saker som jag inte hade någon aning om själv när jag började rita. Det här är en bok som heter Åka buss som handlar om barn på flykt som Henrik Wallnäs har skrivit. Och där började jag plötsligt rita alla som katter och det blev jag väldigt förvånad över själv. Men det var också en lösning för att kunna prata om de här tunga ämnena med en lagom distansen då. Kunna göra det tryggt. Men det var inte heller uttänkt från början, det dök upp. När jag gör böcker för barn så vill jag bjuda in naturen i berättandet. Jag tycker om att vara i ekosystemet och att den världen som barnen ofta är i, barn gillar ofta jord och skalbaggar och greja och peta, undersöka. Jag tänker att det är fint att vara ganska mycket i markplan. Och apropå barnperspektiv, faktiskt sänka liksom kameran när jag gör bilder och vara i den här lilla lekvärlden. Jag gillar att låta naturen berätta också med väder. Här i Ninna och Stormskolan så är stormen nästan en egen karaktär i berättelsen som deltar. När jag gör böcker för barn så är jag inte mörkrädd. Det handlar om att jag vill prata om jobbiga känslor och mörka känslor. Så länge de är relevanta för barnen så tror jag att det är jätteviktigt att kunna mötas där i mörkret och spegla och synliggöra de känslorna och att ha böcker att prata utifrån tillsammans. Vilka de mörka känslorna är kan ju bero väldigt mycket på till exempel ålder eller andra saker. Och här är en ganska obehaglig känsla, en väldigt arg mamma i boken Flocken. Men det kan ju också vara väldigt läskigt med en vuxen som ropar akta! I Titta lilla så är det ganska obehagligt med den här varma koppen. Och att liksom låta den känslan vara stor. Att det får vara jätteläskigt att en vuxen ropar akta koppen. Att låta det ta plats. Eller som här, Taggis i Kurragömma som inte är så bra på att flyga och spela basket. Han busar en del sen och här har han väldigt dåligt samvete och gömmer sig i den mörkaste lövhögen, i den mörkaste skogen för alltid. Och att jag vill låta det ta plats, känslorna. Att verkligen få ha den här mörka skogen och vara i den tillsammans, högläsaren och barnet. När jag gör böcker för barn så tänker jag ofta i sekvenser. Det handlar ju dels om att jag ritar serier också. Jag har jobbat med serieberättandet och
Och då vill jag också få in det i småbarnsböckerna redan, i bilderböckerna. Och det är också någonting apropå berättande och apropå läsning. Att det är en slags läskunnighet att läsa bild också. Och att det kan ju också vara liksom ett mål i sig att vara läskunnig av bild. Både att tolka bilder men också det sekventiella, från vänster till höger, vad är det som händer här? Sen så när man tänker på läsning så brukar ju serier också vara ett sätt att slussa in folk till att läsa andra textböcker om det är målet. För att det är lättare med bild först. Men jag gillar det här att kunna följa ett händelseförlopp i bild tillsammans. Härifrån Kurragömma igen. Det är också en rolig funktion med pratbubblorna i bilderna. När man läser att det blir att man pekar på texten och följer berättandet även där. Och det blir också att man berättar med olika röster med pratbubblorna och med berättarrösten. Att de kan få vara i dialog med varandra. När jag gör böcker för barn så känns det viktigt för mig att det ska sluta lyckligt, har jag skrivit. Men det är inte riktigt sant. Men det är jätteviktigt att böckerna är trygga. Framförallt om jag berättar om mörkare teman. För att jag vill inte lämna barnet ensamt i mörkret. En berättelse kan sluta olyckligt. Om det liksom behövs ett olyckligt slut för att förmedla berättelsen. Men alltså barn genomskådar ju om det är för enkla lösningar. Allt blev bra. Ibland måste boken sluta olyckligt, men bokens värld måste vara trygg och den måste ge hopp. Och barnet måste känna sig hållet. Men hoppet som boken förmedlar måste vara ärligt och liksom i bokens och berättelsens egen logik. Här är Ninna som har bråkat med sin mamma i hela boken Ninna och dumma mamma. Fast, eller egentligen är det mamman som bråkar med henne. Mamman är stressad och fräser och liksom är allmänt otrevlig mot Ninna. Det kändes också viktigt att göra en sån berättelse i barnperspektivet. Att visa det utifrån barnet hur det kan upplevas med ilskna vuxna. Men de får bli sams på slutet. Det var jätteviktigt. Eller som här, ett slags lyckligt slut för Taggis med sin kurragömmalek. Han får ju liksom leka kurragömma till sist och han får en kompis som också gillar det. Men det är ju inte särskilt lyckligt slut här för stora syster Kaninis. Som inte tycker det är så roligt längre. Men Taggis är glad. Kanske pratade på ganska fort här nu. Jag är lite nervös. Har jag lagt in lite av mina böcker. Här är böckerna om Ninna. Det har blivit 4 böcker. Och när jag har gjort dem så har jag samarbetat med barngrupper inför boken. Det har varit otroligt givande att vara i den processen tillsammans med barnen. Och de får berätta om mig, inte om mig, de får berätta för mig om hur det är att till exempel bo på sjukhus som i Ninna och sjukhusfåglarna. Vi ritar och pratar tillsammans om det som de upplever och sen så har jag gjort en berättelse utifrån det och ibland skrivit saker som barnen har sagt under det projektet, tagit med det i boken. Det är ganska mycket barncitat i berättelserna. Syskongrodden som handlar om att få syskon, Stormskolan om att börja skolan och Dumma mamma om stressade vuxna.
Och sen har vi strandskogen. Bland annat kurragömma då, stora faran och syskonvecka. Och där har jag börjat i en stark känsla med varje bok. Syskonvecka som handlar om att längta. Russin som längtar efter stora syster Kaninis så otroligt mycket. Och stora faran som handlar om oro. Den gjorde jag under corona i början där. Och det byggde väl på den känslan av oro för de stora farorna som jag tror att jag kan dela med många femåringar fast på olika vis. Ja, och kunna gömma då, dåligt samvete. Jordbok. Som är hela jordens utveckling. Den med tidslinjen som jag visade innan. Och om hur vi relaterar till naturen och ekosystemen. Så vi tittar lilla. Och det är ju bokigheten. Vad är en bok? Den är till för att gnagas på. Och till för att lekas med och sjungas. Och det ska vara liksom vardagen för en väldigt liten plutt. Ja, här är böcker som jag har illustrerat. Lite olika av dem. Och nu är jag klar med den här presentationen. Jag ska se om jag har fått några frågor. Det har jag inte. Om det är någon som har en fråga så får ni gärna ställa den. Det kom inte en fråga nu, men det är någon som skriver att vill bara säga att dina böcker är väldigt fina. Och det håller vi med om allihop. Ja, tack. Vill du säga någonting om illustrationerna på Bokstart och hur du tänkte runt om? Ja, men jag har ju använt djur där också. Och det finns ju en sån tradition av att använda djur i berättandet. Och det, jag gillar det för att de är så neutrala på ett sätt. En person är de. Men det säger inte så mycket om hur den människan är eller ser ut. Eller liksom. Och om man ritar människor, då tolkar man det ju ganska ofta utifrån så här, aha, vad har den för hudfärg och ålder och hur, liksom, vad har den för slags kläder på sig? Och man tolkar in väldigt mycket symboler i utseenden. Men när jag ritar djur så blir det lite friare i det. Att man kan tolka in lite vem som helst i dem. Så det gillar jag. Och sen så gjorde jag ju de här ugglorna bara för jag tyckte att de var väldigt gulliga och härliga. Och jag har velat visa situationer av samspel kring läsning på olika sätt. Och jag har försökt få in en del humor i det. Att det ska kännas varmt och kul. Ja, vi använder dina bilder ofta faktiskt. Gillar dem verkligen. Vad roligt det här. Vi ska se här. Har vi en fråga här? Det står så här. Du sa att du träffar barngrupper. Så jag undrar hur du kommer i kontakt med barngrupperna. Och hur urvalet av vilka barn du ska träffa ser ut. Blir det en bredd och en mångfald i de grupperna? Jo, men relativt bra bredd och mångfald. Men det har varit ganska slumpartat också. Men när jag gjorde sjukhusfåglar, då hade jag ett uppdrag som hette Artist in Hospital. Så då var jag på Gävle sjukhus och träffade de barnen som liksom bodde på sjukhuset där just då i lekterapin. Så att det var ju då lite slumpartat att vilka som var där just då. Och då var det inte stora mängder barn heller, utan det var kanske 10-15 stycken. Så. Sen har jag jobbat i förskola på författarbesök.
skolklasser. Inför jordbok så träffade jag i Enköping. Jag tror att det var alla ettor eller var det alla i 6 år? Kanske alla ettor var det nog i Enköping. Så de har fått vara referens till jordbok. Så det är lite så här var jag kommer åt att träffa barn också. Det har varit väldigt fint att få liksom låna barngrupper och samarbeta med. Så. Nu kom det en fråga här också. Får man använda bokstartsillustrationerna till broschyrer på biblioteket? Ja, de får användas i samband med bokstart, absolut. Det är ju roligt om de används. Sen är det fler som säger tack. Och jag tror att jag också gör det nu, så avrundar vi, Matilda. Tack så mycket. Ja, alltid lika trevligt att lyssna på dig. Och då, Anna Pella, är du där? Jajamän. Men vad bra, toppen. Då ska jag hälsa dig så hjärtligt välkommen hit, Anna Pella. Du är ju journalist och författare och funkismamma. Och du skriver och berättar mycket utifrån det som du själv har upplevt och varit med om tillsammans med din dotter, som ju är en människa som är i behov av särskilt stöd. Hon är ganska stor nu, har jag förstått. Men du, jag lämnar över till dig så får du berätta själv lite mer om dig och vad du gör och så. Varsågod. Tack så mycket. Nu ska jag börja med att dela igen här, så får vi hoppas att det ska gå bra. Nu fick ni se mitt härliga skrivbord här, va? Min presentation kommer. Jag hade stängt ner sig här under tiden. Ja, okej. Okay. Men det är ingen fara. Det är lugnt. Vi har tid. Det är att jag har ordning och reda i alla fall. Det är ja, jag ser det. Det var väldigt... Så. Där ska vi se. Ser ni nu? Så, ja, absolut. Det ser jättebra ut. Jättebra. Nu ska jag börja med att läsa. När du föddes fick vi ett vykort från biblioteket. Vi var välkomna att hämta ut en rim- och ramsbok till dig. Men vi spenderade den första tiden på sjukhus, så det var överhuvudtaget inte aktuellt. Och när vi sen kom hem blev varje utflykt ett projekt som krävde omfattande planering. Jag behövde pumpa bröstmjölk var tredje timme och däremellan så skulle vi försöka få i dig maten i en specialnappflaska, vilket ofta tog en hel timme. Efter blöjbytet hade vi 1,5 timme till det var dags att börja om från början. Och däremellan uppstod minst en akut situation där du slutade andas eller kräktes i mängder. För att överhuvudtaget kunna ge oss iväg behövde vi också veta att det fanns möjlighet att snabbt kunna gå undan för att hjälpa dig. Helst utan medlidsamma blickar eller kommentarer. Och framförallt för att orka med utflykter behövde målet kännas meningsfullt. Vad skulle du ha för utbyte av en bok? Fattade de inte att det inte var någon idé? Du såg ju ändå inte bilderna och förstod ju ändå inte vad vi läste. Så nej, vi hämtade aldrig den där boken. När din mellansyster några år senare hämtar en bok i bokhyllan här hemma och börjar läsa för dig på en treårings självklara vis, får jag bromsa min instinkt att först hejda henne. Medan jag tvekar så ser jag hur din minsta lilla syster, bara ett halvår gammal, börjar krypa mot er, över dig och vill vara med. Kanske det är då jag plötsligt inser att det inte handlar om att förstå,
att böcker är mycket mer än det som finns mellan pärmarna. Att det handlar om stunden och om samvaro. Ja, jag heter alltså Anna och är mamma till 3 döttrar som ni såg på bilden innan. Och Agnes är min äldsta dotter och sen så har jag en Ida och en Stina. Agnes har en flerfunktionsnedsättning. Jag kommer snart in på vad det innebär. Men vi bor i alla fall i Åkersberga utanför Stockholm tillsammans med deras pappa Anders. Och jag jobbar som journalist och har bland annat skrivit för en tidning som hette Föräldrakraft. Som hade fokus på barn i behov av särskilt stöd. Och som numera inte finns i pappersform tyvärr, men finns på nätet. Och det finns också en sida som heter Heja Olika då, som är kopplad till den här. Jag jobbar också mycket med text för Nationellt kompetenscentrum anhöriga när det gäller barn och unga med fler funktionsnedsättning och deras anhöriga. Jag jobbade innan som informatör, men när Agnes var ungefär 7 år då, så började jag skriva om och intervjua familjer, verksamheter i hela landet och skriva och berätta om vardagen för familjer som har barn med olika typer av funktionsnedsättningar. Jag hade också skrivit dagbok ända sedan hon föddes på uppmaning av en fantastisk barnsköterska som vi träffade där under sommaren på sjukhuset. Och det gjorde att jag till slut insåg att jag hade material att skriva en egen, eller skriva, berätta vår historia helt enkelt. Och det gjorde jag med boken När du ler stannar tiden som kom ut 2017. Som handlar om Agnes födelse och fram till att hon blev tonåring. Hon föddes 2003, så hon är alltså 20 år idag. Förra året så kom uppföljaren som handlar om från tonåren till nu. Och den heter då Väntesorg. Och ni förstår av titeln att Agnes har ett väldigt skört tillstånd. Och det har hon alltid haft. Och det har också gjort, tror jag, att vi från början har fått brottas med mycket känslor i vår familj om ovisshet och om framtiden. Men också allt det andra som har tagits upp här redan om bemötande och om överhuvudtaget livet. Och när Agnes systrar var små så saknade jag någonting. Jag saknade böcker som kunde beskriva, som vi kunde känna igen oss i. Som vi kunde läsa tillsammans som ett slags verktyg. Och som bekräftelse förstås, men något sätt för oss att prata om vår vardag. Eftersom de hade en syster som inte kunde kommunicera mer än med mimik. Och som hade en slang och en spruta för att äta, som hade rullstol, som hade andningsapparater, som hade assistenter som var hemma hos oss och som väldigt ofta låg på sjukhus. Och där planer ofta blev inställda. Och då blev det så att jag började skriva en barnbokserie som heter Funkisfamiljen, som är egentligen hennes Agnes systrars underfundiga och kloka funderingar över vårt liv. Och tillsammans med då alla dessa härliga familjer jag har träffat i mitt arbete som journalist. Så att jag har plockat våra blandat upplevelser vi har varit med om med andras och väldigt mycket syskons tankar om funkislivet. Det har faktiskt också blivit ett brädspel och det finns en handledning till, eftersom en av böckerna faktiskt har skickats ut till alla
rektorer på alla lågstadier och anpassade grundskolor i Sverige för några år sedan. Och sen i vintras finns det också en teaterföreställning som turnerar runt i landet och i skolor, men också andra. Och barnböckerna sägs väl vara då enligt förlaget för lågstadiet, men såklart så är ju läsåldern något. Jag möter ju väldigt många som har läst böckerna i helt andra åldrar och både högläst men också själva och sådär. Och de finns som ljud- och talböcker också. Och de handlar om mycket, mycket om bemötande och om ovisshet och om döden och om utsatthet. Och alla de känslor som har funnits i samband med det som vi har fått, hade behövt ha böcker för att kunna prata om det. Och jag vet att det finns i annat material också, men för oss var det viktigt, eller för mig var det viktigt att det fanns, att det var väldigt konkret. Och jag har fått väldigt mycket mejl och brev från andra familjer som har läst. Men jag är väldigt glad också att de läses i den vanliga skolan. Även om det kanske, det kan ju finnas syskon, men också att alla barn får möjlighet att komma in och lära sig mer om den här världen. Sen 2018 så är jag också ute och föreläser om tillsammans med en annan funkismamma. I olika verksamheter. Man träffar både yrkesverksamma i alla era verksamheter som är representerade idag, men också anhöriga i olika sammanhang. Och det är otroligt värdefullt. Ja, Agnes har då en flerfunktionsnedsättning, och det betyder att hon egentligen har alla de här funktionsnedsättningarna som vi lärde oss om tidigare idag. Alltså både motoriskt har hon ingen egen viljestyrd motorik. Hon har en grav intellektuell funktionsnedsättning. Hon är blind. Hon har epilepsi och hon har andningssvårigheter. Och hon kan inte visa mer än glädje. Rynkad panna egentligen. Sen så har hon en massa andra saker som vi tolkar. Men när hon föddes så trodde inte jag att hon kunde kommunicera överhuvudtaget. Hon behöver hjälp med allting i sin vardag. Och hon har därför haft personlig assistans när hon var ett halvår gammal. För att hjälpa oss att klara av, eftersom hon behöver också tillsyn dygnet runt. Hennes liv består väldigt mycket av rutiner och omvårdnad. Och det är väldigt lätt att dagarna äts upp av allt schemalagt som hon måste ha. Mediciner och sjukgymnastik och sådana saker. Och det här tror jag vi delar även med familjer som har inte lika många, eller barn som inte har lika många utmaningar. Som förälder då så blir det ju en ganska stor utmaning att koordinera alla de här olika insatserna. Man känner sig ganska ofta slutkörd, och orken då att också göra någonting trevligt, alltså uppleva saker. Men det finns sällan, i alla fall inte de första åren. Så var det för oss. Det var också så att när vi fick veta då att Agnes var blind, så blev det liksom, det blev extra tufft tyckte jag, för att jag tänkte att det var hennes absolut viktigaste sinne för att kunna för att kunna samspela och uppleva saker. Och jag minns att jag tänkte att hon var liksom helt inkapslad i sin kropp. Och att hon inte skulle ha något utbyte av sin omgivning. Och oförmögen att
också göra sin egen röst hörd. Och eftersom vi fick så många andra, vi var på vårdbesök ganska mycket i början och fick liksom negativa besked om det mesta, så kände jag också att jag vågade liksom inte hoppas på att jag också skulle kunna få, att hon skulle utveckla någon form av kommunikation eller samspel. För det var så jobbigt att hela tiden bli besviken. Det var också svårt att testa och försöka samspela, och för att det var så blottande när man inte kunde se någon reaktion hos henne. Det gjorde att jag liksom egentligen aldrig började med det. Det var också väldigt obekvämt när andra kom, till exempel logopeder eller nej, men de vi träffade i början som skulle hjälpa oss, försökte samspela, och jag inte tyckte att Agnes reagerade. Jag tyckte det var otroligt jobbigt i början att hon inte visade någon respons. Det var liksom ett nederlag för mig eller så. Sen var det också att hon när som helst kunde kräkas. Hon hade väldigt omogna liksom, matsmältning och sådär. Eller att hon också slutade andas. Så det var väldigt svårt överhuvudtaget att... jag blev väldigt skyddande, tror jag. Att jag ville liksom skydda henne från omvärlden och omvärldens blickar. Och, överhuvudtaget. Sen så fick vi ju jättebra... hjälp då, eftersom det var så uppenbart från början att Agnes behövde mycket, så vi hamnade på habiliteringen snabbt. Vi fick logopedkontakt snabbt, men det var väldigt mycket fokus på att få i mat, ät hjälpmedel, och det vet jag att det var det jag trodde att logopeder sysslade med. Jag förstod inte att det också handlade väldigt mycket om samspel och kommunikation, att vi kunde få hjälp med det. Men vi gick i en spädbarnsgrupp i Stockholm som heter Titt ut. Som var som en öppen förskola ungefär, fast för barn med funktionsnedsättning. Och där träffade vi en specialpedagog som var väldigt erfaren. Och som började liksom visa oss. Titta, hon gör visst. Hon visar med sin andning när ni gör så här. Eller de här sakerna kan hon... testa med olika leksaker och som prasslade eller lät eller kändes taktilt på olika sätt. Och allt för att liksom se hur om Magnus reagerade eller inte. Och så småningom så fick vi också träffa, alltså förstod vi även att logopederna kunde hjälpa till med det här. Förskolepersonalen på specialförskolan Agnes fick börja var helt fantastiska. Vi gjorde också en kommunikationsutredning där Agnes blev filmad i flera dagar på habiliteringen på regionnivå för att man skulle kunna tyda hennes minsta tecken. Och sen så fick alla i nätverket komma och se det här, och vi fick också hitta ett sätt som att vi alla skulle göra på ungefär samma sätt när vi frågade Agnes saker. För att och tolka henne på samma sätt. Hennes personliga assistenter blev också otroligt viktiga för det här. Det var nästan tack vare dem som jag lärde mig att prata till Agnes. När de kanske kom hem från förskolan. Eftersom de var med där. Och jag frågade dem. Hur har Agnes haft det idag? Då kunde de liksom vända blicken till Agnes och titta på henne och säga: ja Agnes, ska vi berätta för mamma vad du har gjort idag och hur du har haft idag? Jag kunde fortsätta framhärda: ja, men vad har hon kräkts mycket, eller har hon kunnat vara med på någon aktivitet? Och då gjorde assistenten samma sak, sa: ja Agnes, ja, i morse mådde du lite dåligt, men sen och så hjälptes liksom, fick vi hjälp att möta henne och att prata till henne. Vi lärde oss så småningom då via alla de här kloka personerna det här, olika sätt med AKK.
Vi lärde oss taktila tecken, alltså tecken på kroppen eftersom hon inte ser. Hon fick olika styrsätt. Hon kan trycka med sin haka för att styra pratapparater som det finns. Eller knappar som hon har spelat in. Till exempel när hon ska berätta när hon kommer hem. Hon är uppe på förskolan så kanske förskolan spelat in någonting som har hänt på dagen. Vi hittade taktila böcker i äppelhyllan på biblioteket. Ljudböcker. Hon gillar... Det är väldigt mycket de här böckerna där man också där det fanns olika djurläten som man kunde spela hur många gånger som helst. Vi lärde oss om latens, alltså det här att vänta in henne. Att inte ha så bråttom och låta henne få visa reaktion. Och det kan ju ibland ta ganska många sekunder och kännas oerhört olidligt att vänta. Vi lärde oss också att för att det ska bli så bra som möjligt för henne, hon behöver känna i kroppen saker som, och uppleva med kroppen. Inte bara med hörseln som i och för sig är väldigt god, men också med så många sinnen som möjligt. Och idag vet vi ju, har vi ju lärt oss hur... hur mycket Agnes faktiskt uppskattar saker. Det hon älskar allra mest är att gå på Gröna Lund och åka de mest hisnande berg- och dalbanorna. Det är att bada, det är att hoppa på studsmatta, eller rättare sagt att systrarna hoppar på studsmatta som ni ser här på en bild, och att vi är i mitten och bara flyger omkring. Det är kultur av olika slag. Och när man liksom märker att Agnes är nyfiken och uppmärksam, då spärrar hon upp sina ögon. Och ganska ofta så får man ett svarsleende som är väldigt smittande. Jag ska visa en kort filmsnutt när jag och Agnes sitter i soffan. För att visa det här på också att hon har en lite fördröjd svar. Hej Agnes, hej Agnes, hur mår du? Hur mår du? Hej Agnes, hej Agnes, hur mår du idag? Hej Agnes, hej Agnes, hur mår du? Hur mår du? Hej Agnes, hej Agnes. Hur mår du idag? Ja. Och nu tänkte jag bara nämna de största utmaningarna som familjer som våra kan ha. Det här är en karta över alla kontakter som vi har kring Agnes. Inom Försäkringskassa, kommun, inom personlig assistans, inom vården och skolan, hjälpmedelscentralen och så vidare. Det finns idag inte någon självklar samordnare av de här olika kontakterna, och lite beroende på var man bor i landet och hur det ser ut så är detta en stor börda för familjerna att rodda i, som man också då ska göra när man inte själv är på sitt vanliga jobb. Det vanliga är att det är bara föräldrarna som har den här helhetsbilden och som också ibland får agera budbärare mellan verksamheterna. Det är saknas helt enkelt någon form av samordning, och det här problemet har funnits länge, och så länge Agnes har funnits så har jag det har startats olika projekt, och det har varit både på intressepolitiskt och högre nivåer för att liksom försöka få till det här. Men det finns fortfarande inget som är permanent. Vi lever ju med en ganska hög belastning i vardagen, och även om vi får till vår vardag med
tack vare assistenter och annan avlastning så är liksom korthuset ganska skört. För händer det någonting så faller det här korthuset. Och med tanke på att det inte bara är Agnes liv som ska funka utan hela familjen då, så blir det ganska ofta som man inte har tänkt sig. Agnes har ju då väldigt svårt med förkylningar. Hon kan lätt få lunginflammation. Och då hamnar vi på sjukhus. Och då triggas också oro, såklart. Och det som jag också beskriver som väntesorg. Att jag vet inte om hon kommer klara nästa förkylning eller nästa operation. Eller nästa, så att vår framtidshorisont är liksom, den är oviss och det påverkar oss här och nu hela tiden. Och detta tillsammans gör att man vet att utbrändhet är högre bland familjer som våra. Även depression. Och man vet också att försummelse och misshandel av barn med funktionsnedsättning är högre än i andra familjer. Det här påverkar också förmågan eller möjligheten att som förälder yrkesarbeta. Det påverkar det sociala livet i allra högsta grad. Eftersom vi har så mycket kontakter redan så blir man ganska anknytningstrött. Man orkar kanske inte med det som man skulle behöva socialt med vänner. Det finns en högre risk för att föräldraskapet är ojämställt. Alla ringer mamma nämligen på den här kartan. Det är svårt att få verksamheter att tänka om. Tänka att det finns, man faktiskt kan höra av sig om det nu är en mamma och en pappa. Men att man kan informera båda vårdnadshavarna eller byta. Försöka liksom tänka nytt. Skilsmässa är också vanligare i våra familjer. Och att vi har personlig assistans och någon avlastning tack vare vår fantastiska LSS-lag, det är otroligt bra. Men det är ett jättejobb att få det att fungera. Både att söka och inte bli nekad. Och sen också att liksom få det att fungera. För det är vi som är arbetsledare för assistenterna hemma. I de allra flesta fall är det så. Det är föräldrarna som ska hålla i det också. Det finns forskning som visar att syskon är extra utsatta såklart. De hamnar ju oftast inte i fokus. Barnet som har de stora svårigheterna får 90% av föräldrarnas ork och uppmärksamhet eller något sånt. Och de utvecklar förmåga eller många av deras styrkor kan också bli svagheter, tänker jag. Att de utvecklar en fantastisk empati för att de ser i sin familj att livet är orättvist. Men det kan också göra att de själva sätter sig, att de inte sätter sina egna behov främst även sen som vuxna. Det finns många berättelser om det. Jag tror att mitt största problem också har varit att jag har liksom, jag har varit tvungen att jag har omedvetet jämfört deras problem, vilket är i efterhand lite svårt. Eller det var inte svårt, för Agnes kunde kanske inte andas. Jag var tvungen att liksom hjälpa henne först i många situationer. Men när någon av lilla systrarna har kommit hem och varit ledsna för någonting som har hänt på förskolan eller skolan, så har jag kanske inte förstått att det är lika stort i deras värld. Så att där har jag också, och trots att vi har gått i massa, fått massa stöd kring och läst mycket syskonrollen. Och sen så handlar det om hur resursstark man är som förälder. För att barnet mår så bra som vi orkar, så att säga. Så mycket som vi orkar dra i alla de här kontakterna. Kräva och fråga, efterfråga stöd. Det
är kopplat till hur mycket vi, ja, hur bra tror jag barnet då, eller hur mycket barnet kan utvecklas eller hur bra barnet kan. Och resultatet av det här är att det som är viktigast i livet, att få göra roliga saker och ha samspel och upptäcka saker tillsammans, det kommer väldigt ofta sist, i sista hand, när allt det andra är, eller måste ni göra. Men de verksamheter där vi då är och befinner oss, när vi märker att det finns en förförståelse för familjer som oss när vi kommer, att man redan vet den här bakgrunden som jag nu visade, och lite mer kanske, det gör det mycket mycket enklare för oss när vi måste berätta så mycket. Det som också hjälper oss, det är när vi blir bemötta, när Agnes blir bemött med ett öppet sinne, där man faktiskt ser henne, pratar till henne, och kanske helt öppet då frågar henne och oss hur hon kommunicerar eller hur hon vill ha det när vi kommer. Och jag har ju själv tyckt att det var väldigt obehagligt att säga du till Agnes till exempel, eftersom jag inte får veta om jag får svara eller inte. Men det som vi har börjat med och som vi också försöker lära våra assistenter, det är att alltid istället för att man, om man istället säger Agnes hela tiden, då kan man rikta sig till henne. Och sen så kan man, så kan vi som står bredvid hjälpa till och svara åt henne. Om ni säger hur gillar Agnes att ha det, eller var vill Agnes sitta, då kan vi svara, men Agnes är också inkluderad. Säger man hur vill hon ha det när Agnes är bredvid, då känns det som, då pratar man ju över hennes huvud, och du är ju förstås det allra bästa, men det jag har själv fått träna mig i det. Om man också har svårt att se, alltså ofta så tycker vi om när det är ett neutralt bemötande. Vi hörde tidigare det här att många föräldrar, det här att man får, eller vuxna med funktionsnedsättning, om man får höra att det är synd om oss. Vi får också ibland också höra att vi är så himla starka. Och det för mig, det är lite samma värderingar som jag inte är intresserad av. Jag vill att ni bemöter oss helt neutralt. För det kan vara en toppen dag när vi kommer, eller en dålig dag, precis som för alla andra. Men jag vill också att man ser det friska hos Agnes. Att man kanske ser, och kan man inte se något friskt, eller vet vad man ska säga, så kan man säga vilken snygg tröja, eller vilken fantastisk rullstol, eller alltså, man kan bara vara nyfiken och pröva sig fram och inte vara orolig för att säga fel. Ja. Nu kommer några konkreta grejer, men det är det som ibland kan göra att vi känner oss inte välkomna, det är när vi ska gå in i sidan av olika entréer eller bakvägen, eller där vi kanske inte kommer upp för en trapp och behöver, och det finns oftast kreativa lösningar, och vi har varit på teatrar där vi kommer scenpersonal och ska hjälpa oss att bära in, bära upp Agnes rullstol och Agnes och så. Det är alltid förknippat med, det är väldigt jobbigt, även om man blir glad att det ändå finns lösningar. Men vi vill känna oss lika välkomna som alla andra, och det finns många goda exempel där vi gör det. Ibland så har vi svårt att komma hemifrån eller komma, och då tänker jag att man kan arbeta uppsökande, och eftersom barnen som sagt alltid finns i förskolan eller i alla fall
till allra största del. Så är det ett sätt för andra verksamheter kanske att komma till oss där vi är. När vi är till exempel på bibliotek eller någon annan sån offentlig plats, så är det väldigt viktigt för oss att vi kan vara, sitta tillsammans. Ibland så är det så att den som sitter i rullstol måste sitta på en särskild plats med en assistent eller ledsagare, medan den övriga familjen blir hänvisad att sitta längre bak. Och jag förstår att det är ett praktiskt problem, att man kan inte få in lika många stolar om man skulle möblera rätt, mer liksom öppet så att rullstolen kan vara lite överallt till exempel. Eller om barnet behöver komma ur sin rullstol och vara på en matta eller i en sackosäck eller något sånt där. Så behöver man, för oss är det jätteviktigt. Eller det är jobbigt när vi inte kan sitta tillsammans. För vi kommer ju tillsammans, hela familjen, syskon, vi, kanske en assistent. Vi kan vara rätt många. Och vi behöver också då såklart få uppleva med alla sinnen. Och då vill jag återknyta till den här första bilden och texten jag läst. Att det är inte säkert att Agnes upplever eller förstår vad vi är med om. Hon känner in, hon är här och nu och hon älskar att det är vi som är familj, att vi gör det tillsammans. Kanske att syskonen reagerar på någonting. Så det är liksom inte, det måste inte vara anpassat på det sättet att man måste vara säker på att alla förstår vad det handlar om. Utan det viktigaste är att att det finns olika sätt att presentera saker. Det här är också väldigt konkret, men för oss så är det jätteviktigt att få veta, kunna ta reda på innan hur vi kommer in, om hur vi kommer fram, om vi bokar färdtjänst. Det kan inte ni styra över, men ibland så dyker den inte upp eller kommer på en annan tid än vad vi har bestämt. Så det finns en osäkerhet kring att passa tider. Det finns en osäkerhet kring parkering eller var vi, om vi kan parkera utanför vårt parkeringstillstånd. Hur länge någonting pågår om man ska boka en färdtjänst därifrån. Det står nästan aldrig hur länge saker pågår. Och det kan också vara, det är sånt som kan göra att man, inte, att man drar sig för att överhuvudtaget ta sig iväg. Och sen så då behöver vi ha, vi blir väldigt trygga om vi vet att det finns möjlighet att gå undan. Dels för blickar som vi får om vårt barn beter sig annorlunda. Men kanske också för att barnet behöver lugn och ro. Kanske slippa byta blöja på golvet på toaletten. Ju större barnet blir så blir det också svårare att lyfta. Om det i drömvärlden skulle finnas taklyftar på alla offentliga toaletter och en stor brits så att man kan helt enkelt få gå på toaletten på sitt eget sätt. Sen är det här att vi vill ju kunna känna igen oss och vi vill också både i kanske böcker eller kultur eller i de upplevelser som vi är med om. Men också så vill vi ju att de som arbetar där och de som vi säger en teaterföreställning, att det finns en representation av alla människor, även människor med funktionsnedsättning. Så både om, alltså det vi upplever, ju mer vi kan känna igen oss och kanske möta människor som jobbar med funktionsnedsättning, ju mer hemma känner vi oss.
Däremot så är det inte med det sagt att man absolut inte måste göra allting perfekt. Jag tänker till exempel en teaterföreställning. Att man ska inte... Det finns också en ängslan, tror jag, ängslighet. Att alla måste finnas representerade. Som till exempel i den teaterföreställning som handlar om mina barnböcker då, så är det så att de skådespelarna som spelar den, det är ingen av dem som har en synlig funktionsnedsättning på riktigt. Och där var det många långa diskussioner innan det blev av, om det var okej. Eller om de skulle få hela funktionshinderrörelsen efter sig och alla aktivister som skulle tycka att det här var fruktansvärt. Och så har det inte blivit. Och jag tror att man måste våga prova, man måste våga göra på massa olika sätt. Och inte vara så ängslig. Det sista som vi upplever som fantastiskt, det är när vi märker att vi är VIP-gäster. Ni tycker att det är extra roligt att just vi kommer. Och det, i det ligger ju den här förförståelsen att ni vet att det har kostat på. Att vi har verkligen planerat 10 gånger mer än alla andra som är där. För att komma dit på en kanske en utsatt tid. Och så. Ja, det var mina reflektioner. Nu skulle jag vilja avsluta med ett litet filmklipp till. Som med varning för att man kan bli lite åksjuk. Jag var inte så stadig här på handen. Men det är Stina och Agnes som gungar i vår hängmatta. Lyssna på musik. Gunga lite mer! Oj, vilken underbar avslutning. Jag blir alldeles gråtmild här. Men tack så jättemycket för att du delar med dig av allt det här som du kan. Inte för att du hade önskat det, antar jag. Men nu råkar det vara så. Då är det ju fantastiskt att du kan dela med dig. Man skulle kunna lyssna ännu mer. Men vi får gå in och läsa dina böcker. Och följa dig på olika sätt. Så tack så jättemycket. Verkligen. Nu ska Eva avsluta den här dagen här tillsammans till förmiddagen. Precis. Då ska vi se. Ska vi dela några bilder. Så. Jag hoppas att ni ser ett presentationsläge här. Ja, vi ser hela, men det kanske inte gör någonting. Vi ser liksom. Men ja. Nu då? Är det bättre nu, Ingrid? Nej, men kör så där då. Ja, det får vara så här. För vi vill ju såklart, ja, tack Anna för för att du delar det här verkligen, precis som Ingrid sa. Det jag tänkte säga nu är att vi också har ett inspelat samtal med Ida Blomqvist. Tyvärr så vill inte tekniken riktigt vara med oss, för det blir väldigt hackigt när vi delar det i Zoom. Så därför så kommer vi att skicka ut länken till det här samtalet. Det är ungefär 18 minuter långt. Jag rekommenderar er verkligen att ta del av det, där ni kan få mycket tips och ja, kunskap om hur ni kan få med fler i mötena när ni möter de yngsta barnen och deras vuxna. Ida jobbar någonting som hon kallar för rytmikmetoden. Så gå gärna in och titta på den här. Man kan gå via QR-koden som ni ser i bild. Vi kommer också lägga länken i chatten till den här inspelade föreläsningen eller samtalet. Och vi kommer också lägga med den sen när vi skickar ut hela föreläsningsförmiddagen.
Och jag tror vi kanske till och med skickar det på mejlen redan idag. Vi garderar oss riktigt ordentligt. Sen så är det så här att vi ska ta den där bilden. För här la jag faktiskt lite snabbt in en bild av Matilda Ruta som finns att hämta ner på bokstart.se. Och vi vill också tipsa om att nästa tillfälle är den 5 december. Det är en entimmas föreläsning. Och då kommer vi få lyssna på logopederna Maria Struts och Andrea Wallenberg som föreläser om barns språkutveckling. Och då också då med specifik fokus på barn i behov av särskilt stöd. Och de kommer ha utgångspunkt från deras senaste bok Småspråkarnas babytecken. Så skriv upp det datumet. Eva, vi ser bara den första, men det här kommer ju med i inspelningen sen också så att alla får det här sen, kan kolla på det sen. Precis. Ja, precis. Då stoppar jag bilden så skickar vi den informationen sen också. Ja, och med det så har jag missat någonting, Ingrid? Det har jag inte, va? Nej, men det tror jag inte. Det var nog jättebra. Ja. Då vill vi säga tack för idag. Jätteroligt att ni har varit så många som har varit med oss och lyssnat. Och vi förstår att det här är ett viktigt ämne att prata om. Och fortsättning följer såklart. Så tack så mycket. Tack och tack Anna och Matilda. Precis. Och alla andra som var med och lyssnade. Bra. Hej då alla.